Ja, då ska vi se om det hörs någonting. Här pratar jag i micken. Och här är han nummer ett. Kanske lite lågt. Han mick nummer två. Han mick nummer ett. Han... Ett litet test på tvåan här. Och ett litet test på ettan här.
Det är Susanne som sprang ut. Ska vi inte vänta på henne? Sen tror jag vi ska dra igen dörren. Ja. För bättre ljud. Ja, det ska vi göra. Det kom någon. Ja. Va? Det där är en till vänster. Som finns en här hos Låga. Ja, där är den. Ja, det är jättebra. Det är så Per var. Ja, Per var. Han fick köra fram och tillbaks. Det var nog lite osäkert. Då kör vi. Ja. Ja, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Scenen är din. Ja, här går vänner. Välkomna till Skåne. Välkomna till Bjärfolagers slott. Och välkomna till Hushållningssällskapet. Till ett spännande tema idag. Vad händer om maten tar slut? Jag heter Sven Färgersson och är vd för Hushållningssällskapet Skåne. Och det här med livsmedelsförsörjning, det är ju en fråga som engagerar även Hushållningssällskapen, inte minst Hushållningssällskapet Skåne. Det fanns ju en tid när var tredje tugga var skånsk. Så är det inte längre. Och det finns ju alla anledningar att ändra på det i många perspektiv. Vi är ju en kunskapsorganisation, Hushållningssällskapet, som länge har jobbat med hela kedjan. Den gröna tråden från jord till bord. Och vi kom faktiskt till en gång. Den gången när vi förlorade vår östra halva, Finland, den gången. Då skulle vi inom Sveriges gränser vinna Finlands åkermark åter. Så att det finns även ett litet historiskt perspektiv för Hushållningssällskapet engagerar sig i denna fråga. Nu lever man inte livet baklänges utan man lever det framlänges. Och det är det vi ska prata om idag. Och då ska jag introducera dagens moderator Anna Nilsson, chefredaktör från tidskriften Lantmannen. Varsågod. Den här, ja. Jag är väldigt ärad att få leda det här seminariet med en sån kunnig och erfaren panel och en sån kunnig och erfaren publik. Både här på plats på Bjärsjö gård och även via webben då. För vi kommer ju direkt sända just nu det här seminariet. Så man kan följa det på ATL TV. Och det kommer även gå att se i efterhand så ni kan gå tillbaka och se er själva eller sprida till andra som ni tycker behöver ha lite ny kunskap eller nya perspektiv. Och jag ska säga att Lantmannen har ju också varit med länge. Jag har inte varit med lika länge som Lantmannen själv då, men den grundades 1890. Så det har ju varit en lång tradition både för Hushållningssällskapet och Lantmannen som tidning. Och vi vill ju gärna vara arenan där man möts och byter kunskap. Så
Det jag ska säga då är att vi, som sagt, vi kommer att sända live, vi sänder just nu live, så det är viktigt när ni, vi vill gärna att ni bryter in och ställer frågor och kommenterar, men då är det viktigt att vi hinner få ut våra mickar här då, som Jesper och Hanna kommer att dela ut, och när ni vill ställa en fråga så är det viktigt att ni talar i micken och presenterar ert namn och även upprepa er fråga då, så att alla hänger med. Och ni som då är med via webben, ni får också gärna ställa frågor i antingen på ATLs Facebook eller annat kan man ställa frågor. Så tar vi upp dem och förhoppningsvis svara på dem. Men nu är ni ju nyfikna här på att dra igång. Och jag ska bara dra lite kort här vårt tidsprogram. Vi kommer hålla på till 3:30 då det är kaffe. Men innan dess då så kommer vi att gå igenom sex spännande perspektiv då på livsmedelsförsörjning och vad som händer, utmaningar och brister i livsmedelskedjan i Sverige och även perspektiv från Finland. Och varje paneldeltagare kommer få då en stund att gå igenom sitt perspektiv. Och vi har planerat det här seminariet med utgångspunkt att vi vill byta ut kunskap och inte debattera. Så det är det som är vårt motto. Vi kommer att ha en kort bensträckare någonstans mitt i. Och så kommer vi avsluta att sammanfatta perspektiven. Men först då tänkte jag att vi presenterar dagens panel. Vi börjar med dig, Therese. Jag jobbar på Livsmedelsverket med det samordningsansvar vi har för livsmedelsförsörjning. Jag heter Sven Lindgren, jag är ordförande i Sveriges civilförsvarsförbund, men här mera egenskap av ordförande i Hushållningssällskapens förbund. Jag heter Markus Borgström, kommer från Finland, pensionerad grisbonde och har ett förflutet som förtroendevald också inom bondeslakten. Jag var styrelseordförande i HK då när HK blev HK Skan, så att jag har under många år när det förvärvet gjordes så reste runt i Sverige och förankrade det här köpet. Och som ni vet så nu går allting bra. Tack. Jag heter Annika Oskarsson och jag är kommunstyrelseordförande i Ödeshögs kommun och jag kommer att ta ut från det offentliga perspektivet, regionala och lokala perspektivet. Anders Olfsson heter jag och representerar här idag LRF Skåne och kommer att försöka lägga en regional fokus på livsmedelsförsörjningen och egentligen inte bara själva livsmedelsförsörjningen utan även vad vi kan behöva för att kunna försörja oss. Jag heter My Sällberg, doktorand på Stockholm Resilience Center som är ett tvärvetenskapligt forskningsinstitut på Stockholms universitet som tittar på hållbar naturresursförvaltning. Jag kommer också berätta lite berätta om ett projekt med Eskilstuna kommun där vi jobbar för att minska sårbarheten i livsmedelsförsörjningen. Mm. Mm. Det är en applåd alla redan nu, va? Så där har ni dagens panel, men som sagt, jag vet ju att ni också är väldigt kunniga, så vi tänkte att vi ska börja med att se vad ni kan i publiken. Så då om ni har en smartphone med er så går ni in på menti.com. Det finns öppet wifi här inne också, ifall ni behöver ha nät. Och så fyller ni den här koden, 62 15 15. Välkommen. Ingen fara. Alla är välkomna. Och behöver ni hjälp så kan Hanna och Jesper hjälpa till om ni har behöver teknisk support. Ska vi se. Man ska vara med och spela själv. Så, har ni kommit in? Några som har testat? Är några som är inne på Menti? Ja. Behöver ni hjälp så ropa på Jesper.
Eller Hanna? Ingen säkert. Och ni på, som är med på webbsändningen kan ju också spela såklart. Nej, bara köra rakt in. Nej, då kör vi då helt enkelt. Nu kan vi se vilka som är med. Är ni med? Då kör vi. Fick ni en fråga nu? Ja. Får ni ta valfritt alternativ? Ingen aning om vad de vet. Går det? Ja. Tar vi nästa fråga? Har ni svarat? Hur går det för er då? Men då är ni med på sista frågan här då. Ska vi se. Ja. Ingmar, kan du bara visa mig hur jag kan få upp resultatet på? Kan du bara komma? Jag vill ha resultatet här på skärmen. Ja, vill du ha den? Ja. Den går. Du har den där eller? Ja. Kolla på, för du, just nu har du ju föreläsarläget där. Ja. Va? Det kan ändå om du bara gör tab då så kommer du ut dit. Så se om du klickar ner någonstans. Är det på Safari? Ja. Och sen så drar du fönstret. Det där. Mm. Så gör den lite mindre, ser du fönstret. Ja. Så. Så, här har vi resultatet då. Tobias, det är du. Du vet mest i publiken. Bra. Då ska vi inte spela mer just nu. Men det kommer en till tillfälle. Då får ni öva igen här. Men då... Ska vi fortsätta, ska vi se här. Ja, jag har ju bett vår kära panel då att göra en personlig tolkning av begreppet livsmedelsförsörjning. Vi har ju alla våra olika bakgrunder och perspektiv. Och jag tog det här, jag var ute och sprang här igår kväll när jag kom. Och då tänkte jag att det är lite så. Skåne är ju lite grann ändå...
basen av Sverige kan man säga. Och, men det är lite oroande moln. Vi kan slåss om det här sen. Men jag tänkte gå vidare här i panelen då. Den här bilden har du valt, Therese. Ja, det har jag gjort. Och egentligen var ett missförstånd mellan Anna och mig här. Men det blev rätt bra ändå. För mig är livsmedelsförsörjning alltså att man får mat i magen. Det är det som handlar om försörjning. Det är där maten ska landa. Så det här blir ett förråd. Lite skafferi som man kan ha om det blir kris. Mm. Nästa bild. Det här var från när jag bodde i Vallkär utanför Lund och pluggade miljövetenskap. Vi hyrde ett hus med trädgård där vi kunde också odla lite grönsaker. Och vi hade fruktträd och smultron som var helt fantastiska. För de bara, var inte bara i juni eller så, utan ända in i september kunde man äta de där smultronen. Så jag tog med den här bilden för att jag tänkte på livsmedelsförsörjning. Vad det symboliserar för mig, så handlar det mycket om sammankoppling. Att det är någonting som kopplar samman jord och bord, människa, natur, olika led i livsmedelskedjan och också olika sektorer, olika skalor. Och det är både på något sätt att det är en väldigt komplex och stor fråga som är svår att få grepp om. Men det är också, tänker jag, att det finns verkligen en potential med maten att få mig, känner jag, att känna mig mer i kontakt med nära och kära som jag delar en måltid med, men också med de som har producerat maten, landskapen den kommer ifrån, olika matkulturer och så vidare. Så att få mig att känna mig som en del i ett sammanhang. Yes. Har vi nästa bild här? Det är en internationell bild. Jo, för att svara först på frågan, vad händer när maten tar slut? Svaret på den frågan är när det dör. Och det är ju inte så här min uppgift att berätta om hur vi ser på en sån här matkris i Finland och så här i Sverige. Är det samma risk för att gränserna stängs? Och vi vet ju här hur det går när bron, så när det här kommer över, när bron går fast och till orsak, eller att vi får in livsmedel från den europeiska unionen som vi är vara. Det här bilden, som jag säger, är jättelustigt, visar hur billigt man producerar griskött i Vietnam när man i Finland och Aisholm. Ska jag ta från början? Ja, förlåt mig. Min uppgift är att berätta om hur vi i Finland ser på den här, på en eventuell matkris. Det är ju inte frågan om att maten tar slut, utan det finns svensk mat och det finns finsk mat. Men hur klarar vi oss? Och det här ska jag försöka svara på här lite senare. Men den här bilden symboliserar det. Nu har man importerat mycket griskött till den europeiska unionen, till Sverige och till Finland. Och deras produktionskostnader symboliseras av den här bilden. För så här enkelt är det att föra grisen till slakt och så vidare och så vidare. Och köttet kommer till Europa. I Sverige och Finland har vi mycket sofistikerad transport av grisen. Ni vet lika bra som jag, eller när det gäller nöt. Det ska vara luftkonditionering på somrarna och det ska vara uppvärmning på vintrarna. Sådant här ger kostnader. Hur klarar vi en situation när kostnaderna stiger i våra respektive länder? Ja, det här är min bild. Vi såg på Mys bild att det fanns mat där och vi tar för givet att vi alltid ska få mat. Tre gånger om dagen lagad mat, det är liksom ganska självklart. Va? Men jag har ägnat de senaste 4 åren mesta tiden åt att peka på att vi saknar beredskap i Sverige. Vi har inga skafferier, varken i hushåll eller på kommunal nivå, regional nivå eller nationella beredskapslager. Ingenting sådant. Vi lever hand och mun på något sätt, va? Och därför så har jag inte satt ett frågetecken här. Liksom att Lisa ett frågetecken. Utan det är dags att vi har kommit så till insikt om att det ska vara ett utropstecken. För det finns möjligheter att klara det med försörjning. Jag har också en bakgrund som underhållsofficer i armén.
och vet att armén, försvarsmakten, har demonterat helt sin underhållsorganisation. Och det måste byggas upp nu också. För man kan inte ta för givet att det lokala samhället klarar allting ens vid en krig. Och än mindre vid höjd beredskap och krig. Det är dags att inte bara vara aningslösa utan att tänka till. Ja, då var det mitt perspektiv. Och när jag tänker livsmedelsförsörjning så blir det för mig kanske lite efter med det offentliga att det handlar om vår framtid. Och därför så valde jag den här bilden utav barnen, för att då väver vi in både det här att vi kan servera säker mat till våra barn idag med hög kvalitet, men att vi också får säkra det för kommande generationer. Men jag väver också in en levande landsbygd och öppna landskap i den här bilden. Så det är mitt perspektiv. Och det är en bild kvar. Ja, och vad symboliserar då det här? För mig så betyder det här att det är en stabilitet. Det känns tryggt. Och frågan som i det här fallet kvigan ställer är ju egentligen, vart är vi på väg någonstans? Just stabiliteten kommer ifrån att vi använder marken, det som marken ger, omvandlar till någonting. I det här fallet kommer det till att bli mjölk, i slutändan kött. Det gör att vi faktiskt har ett tänk om en försörjning och en produktion. Så för mig symboliserar det trygghet och stabilitet. De olika bilderna. Då ska vi börja med presentationen här. Och då sen 2010 så har ju Livsmedelsverket en samordnande roll för att se till att det finns mat i Sverige. Så väl, då är det senare är det inte det. Ja, tack. Ja, samordningen gäller kris- och beredskapsplanering egentligen, och inte för att vi har en produktion, för det ligger inte i vårt uppdrag. Ja, vi kan ta första bilden. Mm. Och den kan vi hoppa över, för den har vi sett i skafferiet. Där har vi precis. Vad är livsmedelsförsörjning? Det här är en bild som jag har tagit fram över livsmedelskedjan, och jag delar in den i tre perspektiv. Först produktion, sen distribution ut till storkök, restauranger, och sen försörjningssteget. Alltså det här gränssnittet mellan butik, restaurang till vi människor som ska äta maten. Och jag brukar hävda att jag säger att försörjning, det är det sista steget här, det som vi ser ut på er högersida. Det andra är produktion och distribution. Men kan vi inte se till att vi kan ta oss till butiken, till restaurangen, eller att vi får leveranser därifrån hem till oss, så blir det ju ingen försörjning. Jag kallar det att livsmedelsförsörjning, det ska vara hela kedjan. Jag vet att det ordet används väldigt olika och att det kan bli en del missförstånd. Men för mig så är försörjningen att vi faktiskt får mat i magen. Det är det som är syftet med alltihopa. Ja, nu ska inte jag stå och peka, det är lite svårt för mig att peka, men om ni ser bilden, så om vi börjar till vänster så har vi primärproduktionen i mitten. Och vi har förädlingsledet, mejeri, slakteri till exempel. Sen har vi de två produktionsgrenar kan man säga. Dels är det butiksledet som är den övre linjen, och sen har vi storkök, restaurang. Här har vi aktörer som jobbar hela tiden med att det ska finnas varor så vi ska kunna köpa då, eller gå och äta på restaurang. Idag så har vi en rätt så stor införsel av livsmedel till Sverige. Vi har import, står det längst upp då, till vänster. Den importen innebär idag att vi äter ungefär varannan tugga vi äter kommer utifrån. Och den andra tuggan då produceras i Sverige. Sen är vi också väldigt mycket beroende av insatsvaror för att primärproduktionen, alltså lantbruken, och förädlingsanläggningar ska kunna fungera. Och det har vi ju varit under alla år. Men en gång i tiden så hade vi en tanke med att det här också skulle kunna fungera om det var avbrott av olika anledningar på grund av oro i omvärlden. Jag vet inte hur många det är som känner till nu. Jag kan ta lite handuppräckning. Hur många känner till att vi har återupptagit planeringen för civilt försvar? Rätt så många ändå. Ja, det här är ju nytt. Från att vi gick in i den eviga freden för liksom 20-25 år sedan.
så är vi nu i en helt annan omvärldssituation. Och nu är det frågan. Som det ser ut idag så är det den fria marknaden som ser ut. Att vi får in den mat, eller det produceras den mat som vi har i Sverige. Det är, alltså, det är den fria marknaden som styr detta. Men vad händer då om vi tittar på importen? Vad händer då om vi kryssar bort den? Då får vi ju på något sätt försöka klara oss på det vi har i landet. Och vår självförsörjningsgrad eller vår självförsörjningsförmåga har ju sänkts betydligt. Och det här är ju liksom en planeringsutmaning vi står inför. Man kan ju säga det, ja men vi, då behöver vi inte exportera så mycket då naturligtvis. Då. Det som vi exporterar nu, vi har ju en viss export, det, då kan vi använda det. Men då tänker vi inte på att en del av det som vi exporterar, då har vi in råvaran i import och förädlar. Vi kan ta lax till exempel, vi är en stor laxproduktexportör, men den laxen kommer in via Norge. Och så stängs den gränsen till, då får vi ingenting att förädla och exportera heller. Så det här är liksom ett system som man får fundera på lite grann. Hur ska vi jobba med det? Sen naturligtvis, alla de här anläggningarna då, primärproduktionen, förädlingen, förädlingsanläggningar ligger ju i en kommun och är beroende av en fungerande infrastruktur. Vi är ju väldigt elintensiva i vår produktion. Det gäller ju även primärproduktionen i lantbruket. IT-system används också väldigt mer och mer. Så Sverige är en av de länder som är mest IT-beroende när det gäller system för att den här livsmedelskedjan ska fungera. Vi är också naturligtvis beroende av transporter, drivmedel och allt annat naturligtvis. Och som sagt var, hela den här livsmedelskedjan är ju reglerad när det gäller kvalitet genom livsmedelslagstiftningen, att vi ska ha säkra livsmedel. Men det är ju ingenting som säger att vi ska ha livsmedel i Sverige, mer än att vi själva äter och vi själva driver ju den här fria handeln. Vi har ju ett behov av att äta, det driver naturligtvis. Och det som vi köper i affärerna är ju också det som vi får producera i Sverige eller tar in i Sverige. Vi tar nästa bild. Och då kommer man till frågan då, vem ansvarar då för att det finns mat i Sverige? Och det är ju också en fråga. Vi är ju EU-medlemmar och det innebär ju att vi är en del av gemenskapen. Och vi får inte ha några egna produktionsmål, utan det är återigen den fria handeln som styr. Så kan man säga, är det EU som ska ansvara att vi får mat? Ja, det, så är ju tanken att EU ska ju vara självförsörjande. Men hur är det då mellan länderna om det skulle hända någonting? Kommer alla vara solidariska och hjälpa varandra enligt solidaritetsprincipen som finns? Kommer det fungera? Regeringen... Vad har de för ansvar? Ska de se till att det finns mat i Sverige? Nej, men det är ju fria marknader återigen som då ska vara styrande. Sen kan regeringen naturligtvis känna sig ansvarig när det gäller säkerhet, det säkerhetspolitiska läget. Jag menar, någonstans så har ju regeringen ett ansvar för medborgarna, men hur ser det ut? Går det över den fria handeln? Kan man säga att det är livsmedelsbranschen, är det våra dagligvaruaktörer och storköksgrossister som ska se till att det finns mat i Sverige? Ja, de ser ju till att få in det som vi äter om det är så att den normala handeln fungerar. Är det så att det blir det blockeringar och andra typer av hinder så kan de ju inte vara fribrytare och riskera sin verksamhet för att få in livsmedel. Det ansvaret kan vi inte lägga på dem heller. Nu kan vi gå ner här. Kommunen då? Vad har kommunens ansvar? Ja, kommunen har ju ansvar för, kanske du kommer tillbaka till... Ja, de som vistas i kommunen. Något slags ansvar har man i alla fall. Man har ju ansvar i alla fall för de som är under slags vård eller omsorg. Där har man ju liksom ett försörjningsansvar. Men hur ser det ut för oss friska människor? Vilket ansvar tar kommunen? Här funderar man. Och individen. Ja, man kan säga så här, händer någonting så får individer ta hand om sig själva. Det är så. De friska individerna får nog det här ta ett ansvar. Och nu var det en nationell krisberedskapsvecka här i maj. Där just det här ansvaret har lyfts upp. Och kommunerna jobbar nu lite mer på det här. För att det är så att vi individer får i alla fall ta ett ansvar några dagar för att kunna upprätthålla försörjning. Så det här är lite spel. Och hur ska man tänka här? Ansvarsfrågan är ju inte lätt. Det här får vi jobba med naturligtvis och försöka klargöra. Kan ta sista frågan. Så planeringsutmaningarna här naturligtvis då. Vi har ju en sjunkande förmåga till försörjning. Det har hänt rätt mycket sedan vi hade den gamla planeringen för civilt försvar. Där vi hade en planering och vi hade livsmedelslager, det har vi ju inte längre. Vi har inga mål för nationella produktionen.
Och vi har ingen lägsta nivå heller om det nu skulle bli så att vår produktion skulle minska. Vi är ju hårt konkurrensutsatta. Och sen kan man fråga, en gång i tiden så hade vi en planering som ändå var baserad på ett antal baslivsmedel. Vi har ju inte det begreppet idag. Och då kan man tänka sig, vilka livsmedel är det så vi ska kunna ha i landet? Det är också en sån fråga vi måste diskutera. Och utifrån det också, vilka anläggningar är viktiga för vår produktion? Det fanns ju K-företag en gång i tiden. Krigsviktiga företag. Kommunerna är ju lite efter den här planeringen. Vi har ju hållit på ett antal år, men kommunerna är inte riktigt med på banan beroende på en del kan säga, finansieringsdiskussioner. Så de behöver komma igång. Alla människor bor i en kommun och alla livsmedelsföretag ligger i en kommun. Och som sagt på hemberedskapen. Vi är lite på väg när det gäller att stärka den. Men som sagt, vad här behövs det också göra. Varje individ behöver inse att man får ta ett eget ansvar. Jag säger det som en försäkringspremie. Är man medveten om att man får stå för sin egen försörjning kanske några dagar, då kan man välja att betala den försäkringspremien genom att ha ett litet livsmedelslager hemma och i alla fall ha ett tänk om det händer någonting. Ja, det var mitt inpass. Så får vi se om nu Sven kommer att säga samma sak, men på ett annat sätt. Om ni har frågor så här långt. Nu ska vi ha mitt också. Till dig. Anita Persson, LRF Skåne. Och jag jobbar med den regionala livsmedelsstrategin här i Skåne. Och jag skulle ställa en fråga. Hur ser andra länder på vem som har ansvaret? Menar de på att det är individens ansvar som vi säger här i Sverige? Jag ska inte uttala mig för andra länder. Men vi ska säga att det finns olika delar i kedjan. Alla behöver ju på något sätt dra sitt strå till stacken. Och som individ så kan man ju ta höjd för de här extra dagarna. Det är inte så att vi kan inte ansvara. Du ska inte åka utomlands och köpa hemma ett lager. Det ska ju finnas någonstans för dig som egen individ att köpa det livsmedel som du också då lagrar. Det är väl det så jag ser det. Alltså, det finns många delar. Individen får ta ett ansvar, kommunen får ta ett ansvar, länen får ta någon slags ansvar och man får ta ett ansvar på nationell nivå. Så det är olika delar här. Men det ligger ju naturligtvis inte bara ett ansvar på individen. Men det är en del i det hela. Och man säger så att om vi har 10 miljoner hjälplösa individer kontra 10 miljoner beredda individer så blir stor skillnad. Fler frågor? Mats Halling. Du nämnde att som medlemmar i EU då så får vi egentligen inte ha några nationella mål för livsmedelsproduktionen. Kan du utveckla det? För så har jag liksom inte tänkt förut. Nej, okay. Kan du förklara det? Hur tänkte du? Jag tänkte det att det är princip, alltså, jag uppfattade dig då att ja. Det var helt enkelt något slags förbud på detta, mer eller mindre. Och det kan du utveckla, ja. Tack. Ja, vad ska jag säga? Nu finns det säkert någon som kan det här bättre. Men det är ju den fria konkurrensen som ska styra. Och det innebär att om man har mål, då kanske man då gynnar den egna produktionen i landet. Och det är det man inte får göra, för då blir det ju handelshinder. Så på så sätt kan man ju säga att... Vet inte, jag såg Harald i publiken. Du har säkert någon bra... Jag vet inte om man får skjuta in någon expert här. Jag ser Harald Svensson. Jordbruksverket sitter där som är... Mål får man ha, men... Ja, men inte bara så där. Ja, det kanske man kan göra. Ja. Man får inte göra fel. Jo, absolut. Jag tänkte, vi har en expert här. Ja, det var ju lite snabbt påkommet där. Ja. Det gjordes ju ett beslut i riksdagen i tisdags i förra veckan. Var det, där sa man ju då att målet är att svensk livsmedelsproduktion ska öka. Men sen är det ju som du säger då, det är ju vilka medel man kan ta till. Och det är klart att vi har ju inte möjlighet att lägga in offentliga medel för att stödja den svenska produktionen hur som helst, utan det ska ju då vara notifierat och godkänt av kommissionen. Ja, och vi har ju den nationella livsmedelsstrategin då som säger att det är bra att vi ökar vår produktion, att vi har en ökad självförsörjningsförmåga, men samtidigt så den beredskap vi har tar ju inte den här livsmedelsstrategin hand om, utan i handlingsplanen för livsmedelsstrategin så hänvisar man ju till det arbete som då genomförs inom krisberedskapen istället. Så att lite grann så friskriver man sig från det arbetet. Även om en ökad produktion att det synar oss. Ur beredskapssynpunkt.
Anna Kristoffersson. Var det en gång? Det är spännande att höra hur vi tolkar det här med mål. Det kommer säkert bli mycket spännande när Markus kommer in på det också, Borgström från Finland, där man har haft livsmedelsstrategi. Och vi var med Stiftelsen Lantbruksforskning på Irland för en månad sedan, eller en, två blir det väl nu. Och de sätter ju mål, så att de gör ju uppenbarligen en annan tolkning. De sätter ju väldigt fixa mål och når upp till dem efter väldigt, väldigt kort tid. Men det är alltså rejäla grejer att de bestämmer sig. Och det skulle vara rätt intressant att veta hur de lyckas få till att få det godkänt av kommissionen. Och likadant hur de har delat upp i de andra länderna, som Anita var inne på lite grann. Hur har man delat upp ansvaret inom livsmedelsstrategierna i de olika länderna? Jag tror att LRF har tittat kanske lite på det. Det finns säkert de som är bättre insatta. Vad jag vet, nu har vi som sagt en finländsk representant här, men om jag förstått så när Finland gick in i och ansökte med EU-medlemskapet, så hade de möjligheter. De beropar väl sitt nordliga läge och sin speciella situation. Så där Finland har andra möjligheter att stödja och ge stöd, får man, för man har förhandlat in det. Det gjorde ju inte Sverige, nej. Och Irland kan jag tyvärr ingenting om. Och det finns säkert olika tolkningar här, men Sverige brukar väl vara bäst i klassen. Så är det väl. Finland ser mer medlemskapet som ett förhandlingsunderlag. Ja, precis. Ja. Så gjorde inte vi. Mm. Vi har faktiskt också en fråga utifrån här. Ja, vi har en fråga till. Thomas Kristensson, militärregion Syd, trots min lediga klädsel idag. Om nu vi går på det här med 72 timmar som börjar bli en sanning. Klarar samhället av att idag förse alla som skulle gå ut, om vi nu säger att alla som behöver går ut och handla för att ta i 72 timmar, finns det i samhället idag? Om alla skulle gå ut samtidigt i händelse av en kris, så skulle det nog bli väldigt svårt. Utan det här får man ju tänka på innan. Det är mitt svar. Jag vet att någon också skulle gå ut och handla beredskapslager för en vecka enligt någon gammal lista som fanns, och hittade inte allt i en butik utan fick gå till flera butiker. Och det är så, det finns inte så stora lager på hyllan, utan jag tror man får bygga upp sitt lager lite långsamt. Och lagerhåll lite grann sånt som ni brukar äta i allmänhet och sånt som man inte behöver kyla. Söka ha en jordkällare då? Ja, det är inte så, det är inte alla lägenheter eller villor som har så stora skafferiutrymmen, men ta lite extra av det ni brukar äta annars. Och som är lätt att förvara, det är väl det enklaste. Men som sagt, att alla går ut och handlar när det blir kris, då blir det nog jobbigt. Ja. Någon annan fråga? Ja, vi har en där bak. Ja, Sune Lindberg, jag kommer från SLU. Och jag har en fråga om livsmedelssäkerhet och uthållighet. Det är ju så att livsmedel behöver ju inte nödvändigtvis ta slut på en gång, utan det kanske är en avtrappning i tillförseln. Finns det då idag någon myndighet som har ett administrativt ansvar för ransoneringar? Det finns ju ransoneringslagstiftning finns ju kvar tillsammans med prisregleringslag och ett antal olika såna här författningar då som gäller för höjd beredskap. Men det finns väl ingen utpekad myndighet som det ser ut nu av Haralden? Eller gör det? Nej, precis. Nej, det finns ingen utpekad. Men lagstiftningen finns, och det är väl någon slags regeringsbeslut som så kan man då utse en sån myndighet. Sen är ju frågan om ransonering är den enkla vägen ut. Precis som du säger, har vi inte... vi måste ju veta vad vi har för livsmedel. Man kan inte allmän ransonera. Utan man kanske funderar på fördelningar. Och det är också en sån här sak som jag tycker kommunerna ska fundera på. Det kanske är så att man kan fördela de livsmedel som finns på något bra sätt. Har vi någon mer fråga? Nej. Då har vi då den här frågan, en filmfråga. Hej, min fråga till panelen. Förr i tiden fanns det såna här lagerhållningar i laggårdar och stora saker. Men det finns ju inte längre. Är det någon i panelen som har någon egen tanke eller annorlunda idé om man skulle kunna lösa det på ett modernt sätt? Ja. Ja, det beror lite grann på vad det är för lagerhållning. Alltså vi har varit inne lite grann på lite lagerhållning överallt i livsmedelskedjan. Från individen kanske till kommunen, kommunal verksamhet, sjukhus, kök. Man kan tänka sig en viss lagerhållning i storköksgrossister och dagligvaruhandel. Alltså det finns ju ett sätt naturligtvis. Men det kan man säga, det gör ju att man vid en väldigt stor störning förlänger antal dagar man klarar sig. Och det blir ju någon slags krishantering. Men sen är ju om det skulle bli väldigt långvariga störningar, då tar ju den här lagerhållningen slut. Alltså man behöver ju fylla på något sätt också.
Och då pratar vi kanske om omställning av jordbruket eller något annat. Att man behöver också ha långsiktiga planer för hur man ska hantera, om det nu skulle bli långvarigt. Det är svårt att tänka sig naturligtvis när vi varit inne på att det inte ska hända någonting. Lite kortvariga kriser och sen det långa krisperspektivet. Men jag tror att man måste ändå våga tänka på hur det skulle bli om man skulle ha en väldigt långvarig störning. I alla fall har du liksom den frågan öppen. Jag vet inte om det är riktigt bra svar på frågan där. Jag kommer att ta upp det. Ja. Mm. Bra. Ni andra? Ni har någonting? Alltså jag bara kommer att tänka på det finns en app som heter Karma som handlar om att minska matsvinn. Det är mer restaurang i det andra sättet. Här nu finns det matlöst det här om man kan hitta det så visst. Då kanske man behöver att el och annat ska funka. För appen ska funka. Hade du någonting att säga, Annika? Jag tror att det här är en jättestor och svår fråga. Vi ser ju bara på våra butiker. De har ju just in time, så de har ju inga lager. Så att, efter midsommarhelgen är det tomt. Ja, och går frysarna sönder så går det ganska fort. Tar det ganska fort. Så jag tror att det här är något som verkligen måste göra. Ja, det finns ju flera olika typer av kriser. Och du kommer in på Sven. Mm. För det är inte bara det, vi är ju väldigt, vårt samhälle nu är väldigt högteknologiskt. Det är infrastruktur, det är IT, det är el, det är ständiga flöden in och ut. Och även, det finns vissa svaga länkar, eller hur? Mm. Therese och jag brukar uppträda tillsammans, så ibland är jag före henne och ibland är hon före mig. Idag var hon före mig, så jag kan instämma i mycket av vad hon sagt och understryka värdet av det. Men jag vill också ta upp det här med mål. Man kan ha mål, nationella mål. Liksom man i kommunen kan ha mål om att handla in lokalproducerat, närproducerat, ekologiskt och så vidare. Sen måste man följa regelverket när det gäller vilka medel man använder för att nå de här målen. Bara att uttala ett mål kan göra att samhället och konsumenter och andra befolkning ställer in sig på att försöka nå det målet. Så skilj på politik och juridik. Man får inte bryta mot lagar, men man kan ha politiska mål som syftar framåt. När det gäller andra länder så har de mål, va? När det gäller andra länder så har de självförsörjningsgrad också. Sverige och Norge, de länder som är sämst i hela Europa när det gäller att ha egen produktion. Och det saknas, precis som Therese sa, precisa produktionsmål för svensk livsmedelsproduktion. Nu har man bestämt att man ska verka för en ökning. Och jag kommer att fråga landsbygdsminister Bucht, för jag ska vara med i en debatt med honom nästa vecka, eller om ett par veckor i Almedalen. Om man har höjt produktionen med 0,1%, har man nått målet då? Jag menar, vi måste väl ta höjd någonstans i, för åtminstone vissa strategiska produkter. Sen har vi ju 20 000 produkter i livsmedelsaffärerna. I en kris behöver vi kanske inte ens mer än en tiondel. Och vi kan ändra våra matvanor och så vidare. Vi äter för mycket nu och vi kastar för mycket mat och så vidare. Så att vi ligger på en väldigt hög konsumtionsnivå idag. Och den kan vi ta ner i händelse av en kris. Men det är också riktigt som Therese sa att 50% av konsumtionsvärdet av livsmedel är införsel från EU eller import utanför EU. Och vid dagliga störningar, eller vid störningar, allvarliga störningar i transportsystemet, så är ju maten slut i affärerna efter 1-2 dagar. Det har vi exempel på när en Gotlandsfärja gick på grund till exempel, så var det slut i Visby dagen efter. Va? Vid avspärrning från omvärlden är cirka hälften borta efter cirka 10 dygn. Va? Även om transportsystemet inom Sverige fungerar. Därför att i ICA och Coop och de andra två stora, Så har man lager på mellan 3-8 dagar, beroende på vilka produkter vi pratar om. Det finns inga nationella beredskapslager, inga skafferier på någon samhällsnivå. Ofta så finns det inte heller i moderna lägenheter. Och allmänheten anser inte att de behöver göra det här, därför att man tar för givet att det ska fungera. Va? All livsmedelshantering sköts av privata aktörer, precis som Therese sa. Jag brukar spetsa till och säga att staten har abdikerat ifrån sitt ansvar för medborgarna. Va? Och det finns inte längre något civilt försvar i Sverige. Av nästa bild.
Vad kan vi utsättas för? Ja, det värsta vi kan utsättas för i form av hot som påverkar livsmiljö. Jag tar fram 8 av myndigheten med samhällsskydds och beredskap och tagit fram ett 30-tal risker och hot mot vårt civila samhälle. Och jag tar fram 8 exempel här nu som gäller då livsmedel, påverkar livsmedel. Ett väpnat angrepp, självklart. Det blir många döda och skadade och det blir risk för strömavbrott, vilket är väldigt viktigt att det fungerar med el och så. Och leder till livsmedelsbrist. Jag skulle kunna prata mycket om vem som har ansvar för det, vilken beredskap vi har idag och vi kan göra åt det, men jag hinner inte göra detta. Kärnteknisk olycka kan ju inträffa med utsläpp av strålning, det blir kontaminering och då slås jordbruksmöjligheterna ut i det kontaminerade området för oerhört lång tid. Det vet vi från Tjernobyl för nu 30 år sedan. Va? Man kan fortfarande inte använda marken där eller livsmedlen därifrån. Stort elavbrott, ja. Allt som är beroende av el slås ju ut vid ett stort elavbrott. Vi har inte haft så många sådana stora, men många små. Och det kan inträffa rätt ofta. Kranvatten kommer inte fungera. Kassaapparaten fungerar inte. Bankomater fungerar inte. Och larm, mobiltelefoner, lås, porttelefoner och så vidare. Man kommer inte in till sina jobb, man kanske inte ens kommer in till sina hem. Därför att allting liksom är beroende av el. Va? Man kan inte betala i butiken. Man kan bara under ett dygn i ICA-butiker betala med kort om inte det fungerar med korten från till har jag somnat? Nej. Du är vaken. De kan buffra ett dygn, va? Annars så är man hänvisad till kontanter. Idag ligger 80% av handeln på kort. 95% i turistnäring och hotellnäring på kort. Och om inte det fungerar, om man inte har lärt sig klara kontanter eller om man inte har kontanter hemma, så funkar det inte, va? Nästa. Bara helt kort, störningar i elektroniska kommunikationer, likadant som jag var inne på förut. Då ser vi då vad det kan bero på. Epidemier kan inträffa. Epidemier, epizootier, alltså smitta mellan djur. Och zoonoser mellan djur och människa gör att djur ska slaktas. Det vill säga, det är en del av vår beredskap, de levande djuren. Risk för sjukdomar. Värmebölja kan vi få. I Sverige har vi en ganska lustig definition av värmebölja, nämligen 5 dygn när det är mer än 25 grader. En del andra länder skulle nog skratta åt detta. Förorenat dricksvatten förekommer allt mer därför att vi har ett otidsenligt system med gamla ledningar och annat. Och vi har många exempel på detta. Och sen då störningar i transportsystemet, som jag varit inne på, vad det tar slut väldigt fort. Ja, nästa. Vad göra? Några exempel, ja. Hushållens egenansvar. Det är det viktigaste, därför att det finns ingen myndighet som har ett ansvar för detta. Ingen myndighet. Och kommunerna har ett ansvar, men de vet inte om detta. Och då är det lika med att de inte har ett ansvar. Och därför måste allmänheten informeras. MSB hade vecka 19 en informationsdrive över hela Sverige till allmänheten. Att man måste kunna ha en beredskap 3 dygn, 72 timmar. Och det innebär inte att man går till affären och köper så att det räcker i 3 dygn. Utan man tänker lite längre. Har man fått in det här mentalt så kanske man klarar sig 2 veckor. Det är egenansvaret. Så det behövs ett kollektivt, ett politiskt kollektivt ansvar för att tala om för folk att de har ett egenansvar. Idag så tror ungefär 2% att det kan bli störningar i vatten- och livsmedelsproduktionen inom 5 år. Om man sen ställer nästa fråga till dem, för det görs årligen sådana här enkäter. Om det likväl inträffar, litar ni då på att myndigheterna klarar av det? Ja, säger 65%. Och det här visar både ett bristande egenansvar och en aningslöshet och en tillit till myndigheterna som jag som före detta myndighetschef skulle varna för. Kommunernas ansvar, de har ett geografiskt områdesansvar och särskilt ansatta eller ansvar för utsatta och beroende grupper. Det tillverkas 3 miljoner portioner mat om dagen i offentliga kök och de har inga skafferier. De klarar inte en avspärrning. De klarar inte om inte transporterna fungerar. Ge en statlig myndighet ett samlat försörjningsansvar. Varken Livsmedelsverket kan göra, de kan planera precis som Therese sa och titta på störningar i distributionsledet, men inte i produktionsledet eller i något annat avseende att ha en beredskap eller så. Lagar behöver reformeras. Vi har lagar från 1943 och framåt som är obsoleta. Jag kan inte gå in på det allt för djupt, men i samband med att man bygger upp ett nytt civilt försvar inom ramen för totalförsvar så behövs bindande avtal mellan staten och privata aktörerna. Jag tror inte att man ska bygga upp beredskapslager på kommunal och statlig nivå som vi gjorde i det gamla civilförsvaret.
Utan de som kan branschen, det är just de här privata aktörerna. Och därför så bör man ha en lagstiftning som gör detta tydligt och avtal med dem att de klarar lagerhållning och sköter detta. Och det samhällsansvar som man i så fall lägger på de privata företagen måste staten gemensamt liksom betala för dem med gemensamma medel, med skattemedel. Och där tror jag lösningen ligger. Den stora lösningen är liksom avtal, samverka med det civila samhället och inte gå tillbaka till det gamla civila försvaret. Och det behövs då stöd även för försvarsmakten. Och här har kommunerna ansvar, men det vet de inte om. Det finns inte en enda kommun i Sverige som har funderat på vad som händer om det placeras ett militärt förband som de har försörjningsansvar för i händelse av höjd beredskap. Man funderar på. Och sen behövs det skafferier som jag varit inne på. Jag tjatar om detta. Skafferier på alla nivåer. Hemma. Och det finns på MSB:s hemsidor, det finns på Civilförsvarsförbundets hemsidor och överallt då tips på vad man ska ha hemma. Alltså frystorkat, lite torrt och lite annat och livsmedelsverket. Du har tips. Självklart, själv. Låt. Ja, och till allt det som står på de här listan skulle jag rekommendera att man har några flaskor vin hemma. De klarar sig rätt bra. Färskvatten klarar sig längre än man tror. Svalt, fint. Ja. Så 20 liter stunkar och annat så kan man ha det och ända upp till 6 månader. Höjd självförsörjningsgrad och förmåga. Man behöver inte producera vodka här i Åhus. Man kan producera bröd på den maten i händelse av att vi behöver ställa om. Tack. Har vi några reaktioner på det? På svensk perspektiv. Håller ni med? Ja. Ja. Du tänkte säga någonting, Therese? Ja, det var att vi också har information på det. Ja, självklart. Jag tror också den flinka hotellredaktionen kan knappa ihop en liten lista som man kan surfa in och kolla på och hänvisa. Ja, här har vi en fråga. Har vi en mikrofon också? Per Lindahl, Lantmännen. Och då tänker jag klart när jag hör Sven och hur det civila kan hjälpa till med den här lagerhanteringen så är det ju ganska glasklart att det är inte i butikerna som lagerhanteringen ska ske utan det är ju utvist ute i de livsmedelsproducerande företagen. Typ Lantmännen som historiskt har en erfarenhet att hantera spannmålen i beredskapslager men skulle på ett sådant sätt som Sven målar upp tycker jag vara fullt möjligt. Och det finns alltså lagerkapacitet egentligen som inte används men med ett avtal med staten skulle man ju kunna hantera att kunna lagra spannmål för som räcker ganska länge. Spannmål i sig är ju ett livsmedel som är viktigt både för människor och djur för att kunna klara sig ganska länge faktiskt. Så det hörs bra Sven. Fortsätt kämpa. Tack. Ja, jag har en fråga angående... Jag ska ditt namn bara också. Ja, Sune Lind från SLU. Jag har en fråga angående så kallade K-märkning av företag. Det fanns tidigare ett antal företag som var förberedda för krigsproduktion och skulle ställa om om de fick order om detta och hade avtal också med staten om det. Finns det begreppet kvar och finns det några K-företag överhuvudtaget? Nej, det finns inga K-företag. Hela det gamla civilförsvaret var avvecklat vid december månads utgång 2001. Det finns inte. Det finns inga K-företag. Det finns inga BRR-grupper. BRB heter det med byggnad, reparationer och sådant. Stora delar av den svenska basindustrin var alltså organiserad för att hjälpa till i samhället och till försvarsmakten i det gamla civila samhället. Och det vet ju Harald från Jordbruksverket som bland annat arbetar med de här frågorna på den tiden också. Det finns inte sånt. Men vi måste tänka, tycker jag, omställning. Och det vore trevligt om någon riksdagsman till exempel kunde engagera sig för att se vad finns det för företag som kan ställa om sin produktion? Men ta det här, vi behöver inte producera vodka. Man kan producera bröd istället och låta bli att ta korn och potatis till brännvin även om det skulle kunna muntra upp stämningen i en krissituation. Va? Och jag kommer ihåg alltså Findus på sin tid när de gjorde konservburkar och sånt där. Va? De hade ju avtal med försvarsmakten om att göra istället hylsor till granater. Va? Alltså det här sambandet mellan vad finns det civila samhället som kan stödja det militära samhället eller hela samhället i händelse av kris. Vilka företag och vilka företeelser har vi idag som skulle kunna förändra inte vår försörjningsberedskap eller försörjningsgrad utan vår försörjningsförmåga?
vi har en fråga där längst bak. Egentligen ett påstående också. Upp ditt namn också. Monica Heide, riksdagsledamöter för Socialdemokraterna i miljö- och jordbruksutskottet. Jag håller med dig Sven att det är ju avvecklat allt det som du säger. Men samtidigt är det så att nu har ju regeringen gett länsstyrelserna ett uppdrag och även skickat med lite pengar för att börja jobba med civilförsvaret också. Som i nästa steg då kommer givetvis komma ner till kommunerna. Så givetvis behöver vi göra någonting åt situationen som den är idag. För det har vi ju lärt oss nu att det inte är hållbart. Och det är vi ju politiskt överens om i riksdagen också, om jag förstår det rätt. Att vi behöver återupprätta civilförsvaret, så är det. Mm. Nu, så fler frågor här framme. Ja. Mats Halling, Hushållskapet Kalmar. Jo Sven, du har jobbat länge med det här och kanske någon annan i auditoriet kan det här. Vilka sådana här vitala produkter gör vi inte eller har vi inte tillgång till i Sverige vid stängning av gräns? Och så här. Finns det några typ salt och sånt här? Alltså, finns det några sådana? Det är intressant att höra ni som kan det här som kittlar sinnet lite grann. Kaffe. Precis, absolut, kaffe. Ja. Ja, men det finns ju flera. Jag tänkte just en sak och insatsvaror till. Ja, det får Anders ta. Vi har ju insatsvaror till jordbruket som är väldigt viktiga, naturligtvis. Och sen, ja, kaffesalt, vi kan räkna ut. Det är lite grann vad vi använder hemma som vi inte gör själva. Men det finns ju, alltså, det finns ju ingen lista på det här. Nej, men det är lite sunt förnuft. Choklad är väl svårt också. Då. Kakao. Kakao, ja. Men det, sånt här fanns ju med i den gamla planeringen. Vi hade ju salt. Lagring också naturligtvis. Bränsle. Ja. Bränsle. Alltså vi är oerhört beroende utav fossilbränsle. Och 45% av all diesel kommer från Ryssland. Vilket ju gör att man kan fundera i två steg. Jag tror att man måste utveckla modern teknik. När det gäller bränsle och arbetsmaskiner och annat. Så vi kommer bort ifrån fossilberoendet. För vi har möjligheter att producera fossilbritt bränsle. Och vi har det redan i form av tallolja och mycket annat i landet. För att minska det beroendet. Vi har bara 63 dagars bränsleförsörjning för det civila samhället idag. Och Försvarsmakten har ingen krigsberedskap av bränsle. Men hur mycket kött har vi? Ja, det varierar vilket djurslag det är. Maria Forsson vill att jag arbetar för svensk märkning, den frivilliga ursprungsmärkningen av svenska råvaror och livsmedel. Min fråga rör egentligen definitionerna utav, liksom, av kris och också kopplat tillbaks till Mats fråga här om man klassificerar liksom olika, inte livsmedel utan jag tänker på vatten och vattensituationen som diskuteras jättemycket nu och som jag tycker är otroligt oroligt. Alltså det är en sak om vi har bränsle, det är en sak om vi har spannmål, men om vi inte har vatten då klarar vi oss definitivt inte och ännu kortare tid ju, även om vi har livsmedel. Många kommuner kanske inte ens har inte en reserv eller en bra reserv vattentäkt eller liknande. Nej, och det är egentligen det som är min fråga. Hur ser den beredskapen ut och hur hanterar samhället vattensituationen? Och det varierar ju beroende på var vi bor i landet såklart. Jag skulle säga att det område där vi har bäst beredskap på i Sverige är just vatten. Faktiskt. Fast det finns kommuner som inte har reservsystem som vi har hört nu i dagarna då, va? Men det har man. Till och med på Öland så har man dragit ledningar över från fastlandet. Och i tisdag så invigde kungen ett avsaltningsverk till Öland för att klara försörjningen där. Och det finns på Gotland och så vidare. Så att man har också en beredskap i störningar av vatten. Så att man har transportsystemförmåga och tillsammans med lantbrukare som har tankar och annat sånt där så skulle jag säga att den bästa beredskapen har vi på vatten men vi har det inte på mat. Vi kommenterar, Therese. Ja, Livsmedelsverket har ju också ett samordningsansvar för kris- och beredskapsplanering just för dricksvatten. Så att man kan säga att vatten är ju på något sätt lite enklare för vi har ju liksom oftast en leverantör. Vi har ju vattentjänstlagen som innebär att kommunen ska leverera. Så det har vi ju någon som vi har ett leveranskrav på. Sen har vi naturligtvis oss lantbrukare då, med egen brunn och den problematiken. Jag kan väl hålla med Sven, det har gjorts en hel del. Vi har ju jobbat med den frågan sedan i början på 90-talet egentligen med vattenberedskap. Så att, men det är naturligtvis mycket mer att göra.
Det gör det. Och det är ju en jätteviktig fråga. Det är vår viktigaste livsmedel. Men precis, och det är inte precis den uppfattningen som man får när man lyssnar på nyhetsrapporteringen. Så jag körde hit idag, så kommer det inslag idag på eftermiddagen här om just oron för vattensituationen. Så därför är det då väldigt, väldigt bra att få veta det. Och jag blir då glad som jobbar med just ursprungsmärkning och lyfta fram svenska råvaror. För ett av våra starka argument är ju att vi har gott om vatten. Inte minst när det gäller produktion av kött och nötkött till exempel. Absolut. Så att det är väldigt bra att höra, men det borde... Lite fram. Ja, men jag tror att en del kommuner känner till arbetet. Vi håller på att ta fram en klimatanpassningshandbok just för dricksvatten också. Och vi har ju varit med och jobbat då med både Öland och Gotland. Då. Marcus, är det tysta kanske? Ja. Marcus hade en kommentar. Det var någon som efterlyste Sveriges självförsörjningsgrad på kött och nötkött började närma sig 50%. På gris så är det ungefär 85%. Mjölken är 100%. Jag har inga siffror på brödsäd i Sverige. I Finland är det 75. Det betyder det att blir det svårigheter med brödsäd så får vi baka våra bröd av billigare råvaror. Vi exporterar spannmål. Ja, vi har så att det räcker, eller hur? Räcker att bli över. Bra, men då så tycker jag att det är dags för en liten bensträckare. 5 minuter. 2:05. Och under tiden så kan ju både ni här och den digitala publiken twittra eller Facebooka eller Instagramma under hashtaggen matkris. Om ni har fått tankar eller uppslag som ni vill sprida.
Har ni några spontana reflektioner så här? Någonting som, ja? Ja? Har du någon, lärt dig någonting nytt så här långt? Ja, nej, men att det finns en medvetenhet som gör mig oerhört glad. Jag tror att många har tänkt de här sakerna och velat få det här belyst. Och att man då tar upp det här så samlat som man gör idag. Och det finns en krismedvetenhet och på lite olika sätt. Allt ifrån vatten till el och mat. Att världen utanför inte är helt lugn. Och kanske inte ens vårt eget land är helt lugnt. Men det här med elförsörjning stör mig jättemycket. Och jag tänkte på det, man förlitar sig på bönderna här. Att bönderna skulle komma med vatten och egen brunn. Och jag har en pappa som delvis är på ett boende. Och det var ju precis det man gjorde när elen stannade. Och när värmepumpen stannade. För att kommunen kom ju inte ut och fixade någon värme. Utan man hade på filtar till 100-åringarna. Och vi tar ut värmefläktarna som vi har till kalvarna och sätter i rum. Så ska vi inte ha det. Så det får finnas någon form av beredskap här. Och vi har varit med om stora händelser också i Sverige. Inte minst Gudrun eller branden i Västmanland. Och det var ju mycket tack vare starka lantbrukarnätverk som gjorde att vi kunde ta oss ur den krisen. Och det var inte ett hot utifrån. Så att vi behöver både tänka utifrån och i vårt eget land. Mm. Ja, och vi blickar ju ofta mot ett av våra grannländer som vi brukar säga alltid är mycket bättre än Sverige på många sätt. Att lantbruk bland annat och en stark landsbygd är mer en försvarstanke. Att man inte vill lämna en tom gräns mot sina grannländer i öster bland annat. Och då har vi ju en namnkunnig medlem i panelen som ska berätta lite mer här om hur det är i Finland och hur ni tänker där. Jag tar först om jag är uppkopplad. Först jag tar mina rubriker. Favoritbilden här. Här visar hur det är nu i Sverige och Finland, alltså, jämfört med den där mopeden med fem levande grisar. I våra länder så är det bra mycket dyrare att transportera fem grisar. Jag kan gå vidare till mina rubriker. Jag tänkte faktiskt tala om det här med självförsörjningsgrad. Jag har flera rubriker här, med Anna är så stram när det gäller den här tiden. Jag ska hålla mig till det här. Självförsörjningsgraden någonting om lagstiftningen. Och sen till slut alltså, om det där maten räcker till i våra länder. Bland de här andra rubrikerna är sådana här tjock... Fråga nog. Det här med matkostnadens betydelse som är en ganska intressant politisk fråga, för att i våra länder så går ungefär 9-10% av inkomsterna som går bara till maten. Det visar att det finns ett stort spelrum för lite högre kostnader. Sen när det gäller den här matkedjan så är det en stor diskussion som vi kan ta någon annan gång. Det som Anna inte gav tid idag, och det är den här frågan om Östersjökalkylatorn. Och det hänger ihop med om vi minskar nötköttskonsumtionen så blir Östersjön renare. Det är en ganska dramatisk rubrik som vi får också ta en annan gång. Och sen ska jag däremot tala på slutet om maten och hur det räcker till. Ja, det här med självförsörjningsgraden som berördes här i början. Så från 1995 framåt när våra länder blev medlemmar så var det här ju så att säga en svordom. Man fick inte tala om självförsörjning. För att som det var här, så det framgick här, man fick inte överhuvudtaget lägga upp det på det sättet. Men nu i och med de här kriserna, med inte bara det att bron stängs mellan Sverige och Finland, Sverige och Danmark. Vi var fyra finnar i morse i en svensk hyrbil och vi har alla fyra visat upp pass. Och det är alltså mot en nordisk överenskommelse från 1950-talet. Så det har nog gått bakåt när det gäller
våra relationer. Sen vill jag tala om det här. Jag har gjort några förändringar här som jag inte nu ser, men i alla fall, det finns något som heter Försörjningsberedskapscentralen i Finland. Och det är alltså en lagenlig myndighet som har mycket stora fullmakter. Man har alltså, alltsen staten i och för sig, liksom här, så körde man ner statens egna lager på spannmål. Men istället gjorde man mycket strama avtal med handeln. Så att, och det här gäller också lantmännen nu när lantmännen har köpt K-lantbruk i Finland. Liksom också danskarna som äger Hankia lantbruk, som också är ett finländskt bonde, gammalt bondeföretag. Men man har alltså, handeln bär ansvar för lagringen. Hur de sen omsätter det så att det alltid är uppdaterat, så är naturligtvis deras sak. Men chefen för den här försörjningsberedskapscentralen kan ringa upp till någon av de här aktörerna och säga att jag vill ha 10 miljoner brödsäd nästa måndag. Då ska det finnas tillgängligt. Sen här har du plockat bort några rubriker här. Nej. Så. Men vill du gå tillbaka till din förra? Det här är din förra rubrik. Ja, då kan du gå till självförsörjningsgraden. Mm. Det är den. Okej, och så här har du tagit bort något. Men det, nej, det har jag inte gjort. Då får jag ta. Du får fylla i. De till statsrådet hörande ministerierna, alltså finansministeriet och jord- och skogsbruksministeriet och de här verkena, de har alla mycket stora strategiska uppgifter när det gäller olja och el och hela transporten, primärproduktionen som hör naturligtvis till jord- och skogsbruksministeriet, också förädling, spannmål, och mycket viktigt det här utsäde. Det ska finnas utsäde för 2 år framåt. Och det är en ganska stor sak. Vi bönder är ju ganska duktiga i och för sig på att lagra och lite förädla eget utsäde. Men det ska finnas sådana lager. Sen gäller det också växtskyddsmedel, vilket ska finnas centralt. Och mycket viktigt för djuren, med tanke på kött- och mjölkproduktion, så ska det finnas foderråvaror. Också de här finns. Och det finns alltså en lagstiftning som knyter upp alla de här aktörerna i Finland. Och vilket kanske är förvånande, men vi har i Finland en mycket noggrann årlig statistik på foderproduktion. Så man vet varje år vad som produceras. Och det är det där, om allt det här som jag nämner, så finns det en partipolitisk enighet. Det här är ingen liksom, det här är ingenting man gör politik med, utan politikerna är överens om att det ska finnas den här beredskapen. Och det blir ännu bättre sen när vi köper Gripen från Sverige, för då är det nära till reservdelarna. Och med den här beredskapen, den här försörjningsberedskapen, så håller hela tiden på med övningar. Man har kontinuitet med de människor som är inblandade i det här. Där man har samarbetsövningar i företag och i organisationer. Och det är det som saknas här. Det finns 500 gårdar som är inne i den här verksamheten. Som också känner varandra och går på skolning. Och de lär sig småningom vad det här med beredskap betyder. Och i den årliga statsbudgeten så finns det då finansiering, medel samlade till säkerhetslagring och funktionssäkerhet och tekniska reservsystem och så vidare. Allt det här saknas för du härifrån. Men det står nämligen det sista. Är du säker på att vi tar spritt? Nej, det är min sista. Okej, gå tillbaka till den där föregående. Det som kanske är viktigt när vi nu jämför våra länder är att det finns ett långtgående samarbete också mellan Finland och Sverige och mellan Finland och Sverige och Norge. Man har samarbete till och med Baltikum, och i första hand så gäller det då olja, det gäller el och sen också andra den här typen av produkter. Så det här är kanske ett tema som nu hör till självförsörjningsgraden. Sen om vi går till det här egentliga sammandraget innan min tid tar slut. Här har du alla med. Se där. I alla fall.
vi är medvetna om, vi bönder, att, att det här, vi får så liten lönsamhet i det där, för det som vi håller på med inom primärproduktionen. Men alla som är med i det här i matkedjan så behöver lönsamhet. Det är alldeles klart. Primärproduktionen, logistiken, förädlingen, logistiken, handeln, minuthandeln och så vidare. Det ska finnas lönsamhet i alla vägar. Nu har konsumentkooperationen, som i Finland har 47% av dagligvaruhandeln och är ungefär som ICA, lika stor dominerande aktör som ICA är här i Sverige. Så de sysslar med sådana här chocksänkningar, mitt i allt så är bananer och tomater enormt mycket billigare. Och då på det här sättet så håller de konsumenterna eller kunderna nöjda. Och det är egentligen, kan man fråga sig, är det från böndernas rygg de här tas eller är det någon annan? Vi hade där sett vad det här med matbrist kan betyda. När jag reste hemifrån så hade det just igår kommit ut i den stora producenttidningen, så berättade man att det återigen så kommer det felaktigt och illafarigt kött från Brasilien. Och det betyder ju att den europeiska unionen genast stänger den strömmen. Vi har fått dåligt hönskött, broiler från Thailand. Vi har fått hästkött från Polen istället för nötkött och så vidare och så vidare. Vi vet att det här med matbrist är ganska nära de facto. Och sen, vilket jag egentligen försöker säga hela tiden i och med att det den här delen av inkomsten som går till mat är så lite som 9-10%, så det där är den här delen är alldeles avgörande. Så att egentligen svaret på den här frågan om maten räcker till. Jag tycker det är inte frågan om så mycket det att maten tar slut, utan räcker maten till. Så är svaret det att den inhemska, den svenska eller den finska maten räcker bra till, men den billiga matens tid är förbi. Det här med Östersjökalkulator vill jag upprepa här för att det hänger ihop med hållbar produktion och konsumtion genom att följa kolavtryck och fotspår. Men det är så pass stor diskussion, för det förutsätter en lite annorlunda värdediskussion. Om vi kör ner nötköttproduktionen för att få en renare Östersjö, så blir också köttet dyrare. Det ligger väl ganska nära till hans. Men med det här, med en ganska positiv härledning på det här mitt inlägg, så ska jag avsluta. Tack. Tack. Har ni några frågor? Vi kommer till Finland. Det är glasklart. Tänker du någonting? Ja, jag tänkte. Ja, vi har en mikrofon på väg. Hur kommer du kan presentera dig och ställa dig upp gärna. Magnus Oskarsson och sitter i riksdagen för Kristdemokraterna. Min fråga till dig är, hur kommer det sig att Finland tänker på det här sättet och inte man tänker så här i Sverige om att ha en självförsörjning på det här höga 80-85%? Ja, Finland har varit 100 år självständigt i år och det här firar man storligen, men nu är ju bakgrunden den att det finns ofta en stor partipolitisk enighet om man satsar. Nu köper man nya jaktplan för mellan 7 och 10 miljarder euro, som du kanske väl vet. Det är lite konkurrensen nu med Gripen, men jag tror det kommer i mål. Det hänger väl nog ihop med det här kristänkande som vi är så vana till. Och även om det kommer nya generationer, så naturligtvis mina barnbarn tänker kanske inte på så mycket på det karelska näset. Men det här med att gränserna går fast, så kanske man tar fasta på. Jag hoppas det var svar på frågan. Harald Svensson, du kan ställa dig upp också. Det är en ny tradition. Jag har Harald Svensson, Jordbruksverket. Man talar ju ofta då om lagringen i Finland, precis som du har varit inne på nu. Och kan du ge några mer preciserade tal på hur stor andel till exempel av en årsförbrukning som finns i de här lagren?
Men vi i Sverige, vi har ju då ett överskott av spannmål som vi vet, och det är ju i allmänhet både av brödsäd och fodersäd, så att vi har ju en väldigt lycklig situation genom att vi kan exportera en hel del varje år, medan ni då inte lyckas ha full självförsörjning med spannmål, i vart fall inte brödspannmål. Och sen nämnde du också då att man har avtal då med handel som innebär att man ska ha växtskyddsmedel eller bekämpningsmedel i lager. Och hur stor andel av en årsförbrukning är detta ungefär som ni har i lager då? Tyvärr har jag inga exakta siffror, men när det gäller spannmål i lager så rent volymmässigt så är det sannolikt frågan om 100%. Alltså bönderna sitter ju med lager över året och så har man då handeln. Som har då när det gäller brödsäd och det där utsäde. Men tyvärr så har jag inte siffror på det här när det gäller växtskydd. Men det skulle inte förvåna mig om det här också den, att man har så att säga, garderat sig för ett års användning. Vi vet ju alla att man kan ju minska också på mängderna om det gäller. Om man ska bara ta ett exempel så är ju bland annat den här diskussionen med neonikotinoider inom den svenska växtodlingen att det är förbjudet i EU. Att beta mot skadegörare då i oljeväxter. Men där har Finland gjort jättespans. Jag tror det är 3 eller 4 år i rad. Just med tanke på att man ska ha även produktion av ryps i Finland. Så det är bara ett exempel på hur Finland agerar annorlunda. Hade vi fler frågor? Eller reflektioner? Nej, då har vi ju så att vi har en filmfråga utifrån. Och det är lite då nordliga breddgrader. Hej, här kommer en fråga från norra Sverige. I Norrbotten och Västerbotten har vi fantastiska möjligheter att odla exempelvis morötter. Vi har en lång, ljus sommar som ger morötter av väldigt hög och god kvalitet. Men tyvärr är vår självförsörjningsgrad väldigt låg på den här typen av grönsaker. Jag tror att om vi ska utveckla den här typen av odling så kommer det att krävas en koppling mot forskning, utveckling och kompetensförsörjning som i dagsläget då finns framförallt i Halland i Skåne. Min fråga till er är, hur ser ni på framtiden? Om vi ska kunna utveckla Norrbottens och Västerbottens odling av grönsaker så kommer det behövas kompetensförsörjning, forskning och utveckling. Och vad kan samhället bidra till att få den upp till norra Sverige? Vem vill ta bollen? Det finns ju även här en i publiken. Simon Wanka, du är ju vice ordförande för ungdomen. Du kanske vill koppla på där med tanke på utbildning och nya vägar in i lantbruket. Du kan få en mick här av Hanna. Ja, som sagt, jag ställer mig på också. Ja, Simon Wanka heter jag, som sagt, vice ordförande för ungdomen då. Ja, utbildningsfrågan är ju väldigt intressant här. Det finns ju, om man tittar på trädgårdssidan idag, om vi pratar lite grönsaksodling här, om man säger då, det är ju kanske det som traditionellt har varit vägen in till frilansodling och lite så ser man ju en ganska så stor problem i att faktiskt rekrytera ungdomar till utbildningar idag. Det är ett enormt underskott på arbetskraft från så att säga gymnasienivå ut i trädgårdanläggning. Det är någonting som man kan fråga sig varför det är som så. Det kartläggs ju nu. LRF gör ju bland annat en ganska stor kartläggning. Generellt på utbildning. Sen kan man också titta på just det här. Hur kan vi liksom stimulera unga som inte kanske har uppväxt i den här, med bakgrund i lantbruket, den gröna näringslivet, att faktiskt också leta sig in på nya vägar och kanske också då reta sig rent geografiskt i Sverige, precis som Mikael är inne på här. Sen så mitt i det här tänket som han, så känner jag att jag har ju utvecklat en fråga också lite grann, och det är ju lite som han kopplar då med förädling. Vi har ju faktiskt ganska så begränsad förädling i Sverige generellt. Jag vet inte hur det ser ut i Finland, men jag ställer den frågan till dig, Marcus. Det vi behöver ju faktiskt ha sorter utav olika arter som faktiskt fungerar i våra klimatzoner på nordligare breddgrader också. Det är någonting som landsbygdsministern Bucht också brukar trycka på. Det är en fråga. Har ni, Sven?
marknad. Någon kommentar, alltså, hushållningssällskapet har ju en rådgivningsverksamhet i det, och det vet ju Mikael själv som är vd där uppe i Norrbotten, Västerbotten. Och sen har vi också, för att få med ungdomar i det här, så äger vi nu, är det 8 eller 9 naturbruksgymnasier. Och vi kämpar där för att få politikerna att förstå att det ska finnas en bra koppling in till de här utbildningarna, så det också finns en högskolemöjlighet att gå vidare då. Va? Det har varit stängt lite grann, i varje fall väldigt krångligt. Så vi försöker på olika sätt få med ungdomarna i detta. Sen tror jag också att de, och det kommer ju Annika in på, regionala livsmedelsstrategier som nu håller på att komma fram i alla län plus Åland, nämligen 22 stycken sådana där på väg fram, 12 är klara. Där kommer man att fundera på vad kan varje län ha för utvecklingsmöjligheter, till exempel morötterna där uppe, och hur jobbar lite bredare i samhället än att bara är myndigheter och bönderna som ska ta ansvar för detta, utan även konsumenterna. Det känns som att det blir en lysande övergång till dig nu, Annika. Du är Annika Oskarsson, då, kommunalråd i Ödeshög. Stämmer. Jag fick ju det väldigt ärofyllda uppdraget att tala om det regionala och lokala perspektivet. Och jag kan säga att det är inte lätt att hantera det på 10 minuter. Speciellt inte om man är väldigt engagerad i båda frågorna. Så jag kommer ju självklart att försöka ändå beröra det lokala perspektivet ganska mycket, eftersom jag arbetar som kommunstyrelseordförande i Ödeshögs kommun, och lägga det regionala perspektivet lite som en grund till att börja med. Och jag vill gärna, det här är en bild som jag valde lite med att ta med i början. Jag valde barnen till slut, men det här är en bild från Ödeshög. För mig är det levande landsbygd. Det är omvärlden ni ser, och det är Alvastra kungsgården nedanför. Och det här är en väldigt viktig bild, tycker jag, vad gäller livsmedelsförsörjning och lokalproducerad livsmedel. Och jag ska som sagt få köra igång lite med det regionala perspektivet, tänker jag. Jag har också haft förmånen att sitta med i styrgruppen för att ta fram den regionala livsmedelsstrategin i Östergötland. Och vi var stolta över att vi kunde lansera den här innan den nationella faktiskt. Den lanserades i september 2016 på slottet i Linköping. Och det är vår landshövding Elisabeth Nilsson som är initiativtagare till den här strategin. Och vi startade arbetet våren 2015. Och arbetet har ju då drivits av Länsstyrelsen i Östergötland och Region Östergötland. Och man har satt ihop en styrgrupp då som har bestått av ett antal olika aktörer. Och det har varit till exempel Hushållningssällskapet och Civilförsvarsförbundet, Sven har funnits med. Vi har haft LRF Östergötland, vi har haft Linköpings universitet, Svenska kockars förening i Östergötland, SB Food and Bioscience. Och så har vi haft ett antal kommuner där Ödeshög har varit en ibland dem, men även Åtvidaberg och Norrköping har funnits med i det här arbetet. Och vad vi gjorde var att vi ganska snabbt tog fram 4 fokusområden och bildade arbetsgrupper under de här. Och eftersom tiden är knapp så får jag vara ganska snabb, men jag tänker ändå nämna alla de 4 fokusområdena. Och det första området heter kund och konsument. Och det är kunden och konsumenten, det är de som påverkar vad vi handlar mest. Och har en enorm påverkan på vad som finns i våra hyllor i affärerna och vad som produceras. Och här har man då koncentrerat sig på att jobba med att öka kunskapen hos kunden och konsumenten om vad det svenskproducerade livsmedlet och det närproducerade livsmedlet faktiskt har för mervärden. Och det handlar ju om att faktiskt få kunden och konsumenten att välja rätt livsmedel. Vi har konkurrenskraft, som också är jätteviktigt. Och det handlar ju om att lyfta den svenska livsmedelsproduktionen, att göra den attraktiv. Och det handlar också om att titta på hur kan vi faktiskt få bort hinder. Här har man lyft mycket det här, mycket regler, mycket krånglig byråkrati. Också synen på livsmedel. I vissa fall betecknas den här produktionen som miljöfarlig. Det borde det inte heta. Vem vill hålla på med miljöfarlig verksamhet? Utan det borde heta miljöpåverkande. Det är något som har lyfts här.
Men framförallt, hur ska vi lyfta Östergötlands fantastiska livsmedelsproduktion? Sen kommer vi till offentlig upphandling, och den hoppar jag över, för den kommer jag tillbaka till eftersom det är ju den som berör väldigt mycket det jag kommer att lyfta här. Trygghet, och det tycker jag väl att det är väl det vi har pratat väldigt mycket om hittills och är en jätteviktig del i den här livsmedelsstrategin. Hur skapar vi trygghet? Och det ska vi inte sticka under stol med, att både region och kommun måste höja beredskapen här. Jag skulle vilja säga vi måste vakna också över hur illa det ser ut idag. Och jag tror att ni tänkte säkert på det, eller jag tänkte på det i alla fall, hur många gånger ordet kommun har nämnts här idag. Och man kan ju känna att tyngden ligger väldigt mycket på våra axlar. Jag tror att det även måste till stöd uppifrån och en medvetenhet hela vägen för att vi ska komma vidare i den här frågan. Den är jätteallvarlig. För vi sitter idag faktiskt med en väldigt dålig beredskap. Så den är en viktig del. Men punkt nummer tre blir det jag kommer koncentrera mig på. Den offentliga upphandlingen. Jag kommer ju ha ett litet annat perspektiv än vad som har varit tidigare här, och det är egentligen hur kan vi i den offentliga sektorn stärka den svenska livsmedelsförsörjningen. Och då kommer jag ju väldigt snabbt över just på att upphandla lokalproducerade livsmedel och att gå från ord till handling. Jag skulle först vilja säga då att vi pratade tidigare om mål. Och där sticker vi nog ut, tror jag då, i vår livsmedelsstrategi i Östergötland, för vi har satt mål. Och vi har sagt att målet är att 80% av livsmedlen ska vara producerade i Sverige 2025, med delmål 60% 2020. Och vi har satt ett mål vad gäller upphandla lokalproducerat, där vi har satt ett mål på 50% 2025 och ett delmål på 30% 2020. Och i vår kommun så har vi gått efter den här regionala livsmedelsstrategin och satt upp målet att minst 30% ska vara lokalproducerat år 2020. Då kan vi gå in lite på hur vi har tänkt och hur vi gör i Ödeshög. Och jag tror att det sitter säkert fler här som har erfarenhet från andra kommuner, för vad man upptäcker är att det här är något som väldigt många har vaknat över och jobbar med idag. Våran resa startade 2012, eller redan 2011 kan man nog säga, när vi skulle göra vår nya livsmedelsupphandling. Vi vill vara en bra kommun för vårt näringsliv. Och det gick vi ut med väldigt starkt. När vi kom ut till våra företagare på landsbygden så fick vi då frågan: varför handlar ni då inte av oss om vi är så fantastiskt bra? Och där startade väl tanken att det är väl självklart att vi vill handla utav våra producenter. Och samtidigt också tanken om att vi vill ge mat med hög kvalitet och hög säkerhet till våra barn, unga och äldre. Och då var det så att Region Östergötland startade samtidigt ett projekt som heter Rätt och Slätt. Och det här kopplade samman. Och där började vår resa framåt för att hitta ett sätt att upphandla lokalproducerat. Jag vill lyfta några nyckelfaktorer ifrån vår resa där vi befinner oss nu och vad vi ser framåt. Och framförallt så är det så att i offentlig sektor händer ingenting utan politiska beslut. Man måste bestämma sig politiskt. Vad är det vi vill? Var vill vi komma? Och vad vågar vi göra? Och hur långt kan vi sträcka oss? Och det bestämde vi oss för i Ödeshögs kommun. Att vi vill handla lokalproducerat. Och vi tittade över vår kostpolicy. Och började därifrån tillsammans med tjänstemännen att jobba mot detta. Och då kan man ju säga att man direkt stöter på nästa punkt. Och det är ju upphandlingen. Och där var det väl så här att vi visste inte alls, för det tror jag att vi alla vet att det finns väldigt mycket regler kring detta, och i en liten kommun ingår man i en inköpssamverkan och så vidare. Vi tog hjälp att titta på hur kan man tänka kring upphandlingen för att kunna handla lokalproducerat, närproducerat och svenskt. Och där hittade vi ett antal faktorer som vi använt oss av. Och bland annat
skrev vi in att vi ville ha täta leveranser. Vi ville ha färskhet på de produkter vi fick in. Och sen tryckte vi också på det som vi kanske har fått mest uppmärksamhet för, den pedagogiska måltiden och att barnen i skolan skulle kunna besöka våra leverantörer och producenter. Vi skrev in det här bland annat i upphandlingen och har lyckats upphandla lokalproducerat. Och det här kan jag säga hade vi inte kunnat göra utan att samarbeta. Och det är en annan punkt som jag vill lyfta fram. Och samarbetet med bland annat Region Östergötland, med LRF och andra kommuner har varit avgörande. Vi har haft ett samarbete med till exempel Vadstena kommun ända från start. Vi har samarbetat med Boxholm och Ydre också i Östergötland för att hitta vägar att komma framåt. Och det har vi gjort tillsammans med producenterna. Här är det väldigt viktigt att hitta ett sätt att jobba mot producenterna och leverantörerna. Och det sitter, ni sitter ju säkert här idag, många av er, och vet att ska ni våga satsa så måste ni känna att det finns någon långsiktighet i det som vi kommer att säga. Och det är därför politiska besluten är viktiga. Och sen är det så också att vi måste också vara en attraktiv kund när vi kommer till producenterna. Som liten kommun innebär det att man måste gå tillsammans flera för att få upp volymerna som man ska handla. För en stor kommun kan det handla om att det inte går att handla in de stora volymer som man har. Så det är väldigt olika situationer vi befinner oss i. Men här har vi haft dialogmöten och ständigt bjudit in för att hitta nya leverantörer och producenter att samarbeta med. Och där har logistiken kommit upp som en stor fråga. Hur får man det här att fungera logistiskt? För det är väl självklart att våra producenter på landsbygden inte kan sitta och köra hur som helst in fram och tillbaka till kommunerna. Och kommunerna är beroende av att få de här transporterna. Och här är en jätteviktig fråga att lösa. Och det har vi gjort tillsammans då. Och det här vet jag är någonting som många kämpar med och som är en jätteviktig fråga framöver. Hur ska man kunna lösa logistiken för att vi ska kunna handla upp lokalproducerat? En annan fråga som är väldigt viktig och som också har med långsiktigheten att göra för att vi ska kunna vara trovärdiga när vi går ut och upphandlar av våra företagare och producenter, det är ju just att vi implementerar den här frågan i vår organisation. Och det tror jag är någonting som pågår hela tiden. Att det faktiskt blir positivt, att det inte blir ännu en sak som man ska införa i de olika verksamheterna, utan att det här är positivt, det här är livskvalitet, det här höjer livskvaliteten för våra äldre och för våra barn och unga. Och det höjer kvaliteten i köken. Det är väldigt viktigt att få med det här ut i organisationen, så att det inte stannar bara på högsta nivå. Vi jobbar med alla de här frågorna hela tiden. I Ödeshög så har vi idag handlar vi ungefär drygt 20% lokalproducerat. Och vi vet att det finns stora utmaningar i det här. Och jag hade förmånen att träffa riksdagspolitiker här tidigt i våras och tryckte just på de här utmaningarna att det måste bli lättare att upphandla. Vi måste satsa på den svenska livsmedelsproduktionen, för annars kommer det inte finnas leverantörer som kommer kunna leverera till våra kommuner och offentliga verksamheter. Och vi måste hitta lösningar på olika vis vad gäller logistik och så vidare för att det här ska fungera. Så vi ser att vi tycker det här är positivt. Det har varit utmaningar på vägen som sagt var, men vi jobbar vidare och i ett gott samarbete med Vadstena och Boxholm just nu så håller vi på att utveckla vidare det här att vi ska implementera det ännu mer i förskola och skola framöver. Så det är ett jättepositivt arbete och därför vill jag avsluta med den här bilden igen och sammanfatta lite av det jag har berört här. Att det handlar om vår framtid. Det handlar om krisberedskap som vi också har pratat här om så mycket. Och därför är det jätteviktigt att se vad vi vinner av det här. Det handlar om folkhälsa. Det handlar om till exempel det som pratas väldigt mycket om, en säker mat.
säkrare mat i Sverige vad gäller antibiotikaanvändning, djuruppfödning. Det handlar om folkhälsa och livskvalitet. Och det handlar om att säkra för kommande generationer. Vad vi ser också är ju att det blir roligare att laga mat med bra råvaror. Och det blir mindre svinn. Och barnen äter mer. Vi har fått faktiskt ett betyg. När radion var intervjuade våra åttondeklassare så fick vi faktiskt väldigt högt betyg på maten. Och det tycker jag är ett gott betyg av åttondeklassare. Så att det är viktigt att vi har med oss det. Det här ger också, tycker jag då, väldigt viktigt. Som kommer från en liten kommun på landsbygden. En levande landsbygd med öppna landskap. Jätteviktigt. Tack. Ja. Har vi en direkt en hand i luften här? Ja, Monica Haid här igen. Tycker jag är jätteintressant och kul att höra. Jag vet att vi är många. Jag sitter också i fullmäktige i Älmhults kommun och vet att vi kämpar med det här med upphandlingsfrågorna. Men min fråga är, hur har ni definierat närproducerat? För det är en väldigt stor diskussion när man pratar om närproducerat. Hur definierar det? Till exempel när man bor i Trelleborg, är det Tyskland som är närproducerat? Om man ska räkna mig. Alltså, det är ganska, ja, jag vill gärna höra hur ni har resonerat när ni har tänkt där. Jag ska säga att vi har också haft en väldig diskussion kring det, inte minst när vi skulle ta fram den regionala livsmedelsstrategin. Och då har väl vi landat i att närproducerat räknar väl vi som 10 mils radie. Men vi har i slutklämmen också lagt in svenskt. Och det är det här som blir lite svårt. Lokalproducerat däremot definierar vi ju som det som finns i vårt närområde. Men om vi ska vara riktigt ärliga så handlar det om både lokalproducerat, närproducerat och svenskt för oss. Därför att i förlängningen så är det ju den svenska livsmedelsförsörjningen som vi vill stärka. Men jag vet, för vi har haft den här diskussionen också, och där räknar vi kommuner lite olika med, ska jag säga. Mm. Här var det fler händer. Susanne Järret, jag är journalist och författare och har skrivit ganska mycket om de här frågorna. Jag tänkte fråga dig, hur löste ni det här med logistiken kring distributionen? Vi löste det tillsammans med Östgöta Trädgårdshandel, heter det företaget då, som vi har löst här tillsammans då, i de här kommunerna som då har varit med och distribuerat varorna från de här leverantörerna. Så att det är att man behöver ju få kontakt med sådana företag som är beredda att vara med och lösa logistiken. Mm, det var nog mer här. Just det, med nya regler om man skulle stå upp. Ja. Per Lindahl, Lantmännen då. Och egentligen hade jag en fråga som är kanske lite tråkig på sitt sätt, som handlar om pengar då. Mm. Jag tycker det är fantastiskt bra att man jobbar så här i kommunerna och vill öka det närproducerade och svenska och så vidare. Men för att det ska vara hållbart och fungera så måste man ju också vara beredd att skjuta till mer budgetmedel i så fall för att handla in den offentliga maten. Och det kan jag ha en känsla av i de kommuner jag har sett i alla fall, att det haltar lite grann. Det är lätt att sätta upp fina mål på ekologiska, många procent ekologiska och så vidare. Men skjuter man inte till mer medel då, så innebär det egentligen att den delen som inte innefattas av det här målet, den måste man sänka sina kvalitetskrav på och kanske öka importen till och med på den delen. Och då har man ju liksom inte vunnit någonting alls. Mm. Utan det är också viktigt att bra mat kostar faktiskt mer pengar, och då måste man också skjuta till mer pengar politiskt. Mm. Hur har ni gjort i Ödeshög? Det är helt sant som du säger, och den här frågan, nu tog jag inte upp ekonomin just här, men den är jätteviktig, för det är ju därför man måste vara medveten om det politiskt. Vi har tittat på det i Vadstena och Ödeshögs kommun. Vi ser en ökning. Och jag hoppas jag säger rätt nu, att jag tror att det var ungefär på 4%. Men det vi ser, vi har inte dragit ner på kvaliteten någon annanstans. Utan vi ser att det är det vi vill stöta till. Däremot när du säger ekologiskt så kommer vi in på en helt annan fråga. Därför att då höjer du kostnaderna ytterligare. Och vi har ju hela tiden satt lokalproducerat för ekologiskt, av den anledningen att sätter du ekologiskt först så får du ta från, då är det inte lokalproducerat längre som vi handlar. Därmed inte sagt att vi inte handlar ekologiskt, men då har du en helt annan kostnad. Och det kan jag ju se som ett bekymmer som man kan fundera över framöver. Om staten sätter mål på ekologiskt, då får man väl också vara beredd att sköta till medel. Mm.
Jag har en fråga här igen. Har vi en mikrofon också? Har du somnat, Jesper? Ja, Anita Persson, LRF Skåne. Hur var det att få in anbud? För jag känner bland annat våra företag och våra medlemmar, i alla fall i LRF, har lite svårt för att lämna anbud. Det är ju en viss packe papper och dokument som ska in. Hur gör vi där för att kunna förenkla? Precis, och nu ska jag säga, jag var inte med precis exakt från början, men jag vet att vi fick in bra med anbud. Det handlade om att vi hade med det här projektet också i det här, vilket där vi då hjälpte till på olika sätt så att leverantörerna kunde vara med och lämna anbud. Och det här är också en punkt som jag tror är väldigt viktig och som jag skickade med riksdagsledamöterna när jag träffade dem, att om vi ska kunna få de leverantörerna och producenterna i vårt land att vara med, då måste det vara lättare. Och det är någonting som jag tror att man kan jobba med även lokalt. Ja, det är en fråga till här framme. Egentligen inte en följdfråga på Pers fråga här. Jag skulle egentligen vilja veta hur ni lyckades hantera och balansera den här diskussionen mellan lokalproducerat och ekologiskt. Därför att vi pratar idag om sustainability eller resilience center. Och vi pratar kris och hur får vi fram mat. Och sen så pratar man samtidigt i andra forum om resilience och sustainability via ekologiskt. Hur lyckades ni balansera det och vad kommer liksom... Hur fick ni till det? Jag kommer från en annan kommun där det ser helt annorlunda ut, där sustainability är 100% ekologiskt. Och där inte, kanske inte den här krisberedskapen har nått kommunen än. Men gör säkert så småningom. Men hur lyckades ni balansera detta och hantera den diskussionen som säkert var? Eller blev? Jag skulle inte vilja säga att diskussionerna har varit jättehög i Ödeshög. Jag vet inte om det beror på att vi är en lantbrukskommun. Och det gör att vi har en väldigt god bild av svenskt lantbruk och vet att svenskt lantbruk i sig är starkt och har starka regler och god djurhållning, vilket gör att vi såg att det var det vi ville lyfta fram. Och problematiken med det ekologiska är ju stor i och med att då blir det ju att du får importera. Och den debatten var inte så svår att ta, i alla fall inte i Ödeshög. Så att vi har inte haft riktigt den debatten, men jag ska inte säga att den inte finns. Det finns att man vill lägga in siffror på att så här mycket ekologiskt ska det vara och så vidare. Men vi vill inte låsa fast oss vid att på något vis att vi inte ska kunna upphandla det lokalproducerade då. Men det är inte så att vi inte kan handla lokalproducerat ekologiskt, men vi vill inte sätta in siffror där. Så det är nog olika kulturer kanske, jag vet inte. Så kan det vara. Ja. Då har vi kommit in på lantbrukarperspektivet. Ja. Vi har en fråga till. Tack så mycket. Jonas Jakobsson Götler heter jag, är riksdagsledamot och gruppledare för Moderaterna i miljö- och jordbruksutskottet. Jag har tidigare suttit i finansutskottet och där hanteras upphandlingsfrågorna. Det är väldigt intressant att höra hur ni har jobbat med det här lokalt. Jag skulle ändå bara som en kommentar vilja säga att man möter fortfarande, tycker jag, ofta den här missuppfattningen att man inte skulle kunna ställa krav i upphandlingarna. Och det är väl bra att du avlivar en del av den myten. Och det här gäller ju kopplat även till det svenska generellt. Alltså det är fullt tillåtet att ställa krav som motsvarar svenska miljökrav och djurskyddskrav och så. Och det är dessutom så att upphandlingsmyndigheten har ju numera ganska bra verktyg för detta på sin hemsida. Så även små kommuner som tycker att det här är svårt kan gå in där och hitta färdiga mallar och ställa krav som är ganska långtgående. Så att om ni möter när ni är där ute från era lokala företrädare, människor som säger att det är för krångligt, vi tror att det är lätt att göra fel, så är det inte någonting som behöver vara så, utan man kan gå in och hitta bra mallar för detta på upphandlingsmyndighetens hemsida. Sen hade jag en fråga, för det jag annars möter uppe ofta när man är ute, det är ju det här som handlar om uppföljningen då. Därför att det är en sak att ställa krav, och det har en del kommuner blivit allt bättre på, men sen är det viktigt att följa upp att de här kraven efterlevs. Det gäller kanske särskilt när man köper in från större centraler, därför att det här hör man ganska ofta, att man har ställt krav som motsvarar svenska regler, men som kommer leverantören och säger att den där produkten var visst slut, så nu får ni det här istället. Och det där tror jag är otroligt viktigt, att ställa krav måste man göra, men uppföljningen måste också fungera. Och där är jag lite nyfiken på att höra, hur har ni hanterat den frågan i Ödeshög?
återigen så blir det nog lite stad och land, landsbygd kanske. För att när vi har tagit fram den regionala livsmedelsstrategin och jag har suttit med i den arbetsgruppen för offentlig upphandling, då har den här frågan kommit upp flera gånger från de stora kommunerna. Just svårigheten i det här. Och jag kan inte riktigt svara på hur de följer upp det. I Ödeshus kommun är det inte så svårt att följa upp. I och med att vi träffar producenterna och leverantörerna så vet vi ju väldigt exakt vad vi får för någonting. Så vår uppföljning är ju väldigt lätt. Men där problematiken har vi diskuterat väldigt mycket när vi har pratat offentlig upphandling. Att man får ersättningsvaror och så vidare. Och hur följer man upp att det verkligen efterlevs? Och jag kan inte svara på hur de gör faktiskt riktigt. Det är nog säkert en svårighet i det här. Mm. Får jag bara komma med en liten, ingen fråga utan mer ett konstaterande. Om jag får låna den, du sitter och tittar. Det nämndes Östergötlands regionala livsmedelsstrategi. Jag vill bara nämna att för några veckor sedan så tog Hushållningssällskapet fram en kartläggning över landets alla regionala livsmedelsstrategier. Och den finns att ladda ner på vår hemsida. Så är man intresserad och ser vad de säger och hur man har, vad man har lyft fram och så vidare så kan man läsa den. Tack. Mm. Då. Nu ja, det är liksom, det gäller att tävla mot publiken här nu om uppmärksamheten. Ska vi se. Jag tänker angripa det här lite från ett annat håll som vi kanske inte alltid tänker på. Och det är ju att vi säger då att varannan tugga är importerad. Och det är nog rätt för sant. Men det har berörts lite grann här innan och det är ju faktiskt om vi drabbas av en stor avstängning på ett eller annat sätt. Är de där 50% verkligen 50% eller vad är de? Insatsvaror för att producera någonting. Om vi tar de stora grupperna som faktiskt behövs så kan vi säga att beroende på vilket vilken produktion vi pratar om så är vi väldigt beroende av import av protein till exempel. Soja. Framförallt kyckling, gris är väldigt beroende av import av soja för att klara produktionen och ha en effektiv produktion som vi faktiskt har. Vi har en våldsamt bra produktion och vi har en våldsamt effektiv produktion i Sverige. Men ta bort sojan så måste man alltså räkna om vad som faktiskt händer. Kan vi ersätta det med någonting? Ja, naturligtvis en inhemsk större sojaodling. Men den är ju inte enkel. Och då stöter vi på ett annat problem. Och en inhemsk sojaproduktion via då framförallt åkerbönorna är beroende av en annan sak som vi blir av med om gränserna stängs helt. Och ni har varit inne på det och det är ju växtskydd. Den är svår, den går att odla så att säga utan växtskydd, men den är svår att odla. Vi får alltså väldigt sänkta skördar. Vi får ett lägre utbud av proteinprodukter, vilket gör att den effektiva, till exempelvis animalieproduktion vi har i Sverige, oavsett gren, blir mycket svårare att hantera. Och i förlängningen mycket svårare att bibehålla 50% i produktion. Finland har ju då löst det via lager till exempelvis som Marcus är inne på då. Och det kan ju naturligtvis vara en lösning som riksdagspolitikerna kan ta med sig hem. Ett konkret exempel, om du tar nästa bild. Om vi tar en bara för att åskådliggöra det här, och det här är inte för att egentligen spä på någon debatt om det vi var inne på, eko kontra något annat. Utan det är bara att konstatera. En mjölkgård idag med 100 kor producerar 1 miljon kilo mjölk per år. Alltså 10 000 kilo per ko och år. Det är alltså snittet i Sverige idag. Vi kan ju göra om den här till en ekologisk gård naturligtvis. Men då har vi några saker att ta hänsyn till. 100 kor på en konventionell gård är det optimeringen för den areal som finns på gården faktiskt. Då kan man säga så här, klarar gården 100 kor om det är så att vi ska lägga om driften? Bara köra gräs till exempelvis och
försöka producera mjölk på det. Vi har inget annat inne i en krissituation. Det här tål ju så att säga att tänka på då att vi hamnar, vi vet att lägger vi om en konventionell gård idag till ekoproduktion så hamnar det någonstans 15-20% lägre i produktion. Och det är inte sällan man behöver mer mark för att producera ekogården och alternativet är att sänka antalet djur. Sänker vi antalet djur, nu har vi en annan sak som vi också är intresserade av. Vi får mindre mjölk. Vi får faktiskt mindre kött därför att vi får totalt sett mycket mindre djur. Så att det, återigen, är det 50% vi har i produktion egentligen vid en kris där våra gränser blir stängda och vi inte kommer att göra insatsvaror. Och det är egentligen, om du tar nästa bild, Anna. Så här ser det ut idag i praktiken. Vi har en full tallrik, men vi är ju helt beroende av att någon annan fyller på den här tallriken på ett eller annat sätt. Om vi tar nästa bild. Vid en avskärmning så blir det ju svårt med importen. Det behöver inte bli 50% bort, men en total avskärmning så är risken stor. Och nästa bild. Det här är ingen sanning, men är det det här vi faktiskt hamnar i? Ni behöver inte stirra blinda på 25%, men är det 30-35% av de 50 som blir kvar vid en total blockad? Spannmål till exempelvis vet vi att vi kommer att ha gott om gränserna blir stängda. Vi kommer att lagra mer. Vi kan använda det på något annat sätt. Dessutom tror jag att vi kommer till att ha ett helt annat sortiment. Om vi tar mejeriprodukter till exempelvis, som jag tror jag kan någorlunda. Så någonstans kring 400 olika artiklar tillverkas idag. Bara i det mejeriet som jag känner till. Drygt till och med. Alltså det kommer ju inte gå ner på ett bassortiment med mycket stor sannolikhet. Där man går ner alltså på rena konsumtionsvaror utan en massa extra. Och det är ju klart, det är ju ett sätt att ta vara på bättre på råvaran. Och en massa sånt här kommer ju att göras i en sån här situation. Och det är ju bara ett exempel. Och detsamma kommer att hända inom naturligtvis de andra grenarna. Men jag tror just inom kött finns ju en potential med en massa öppna marker idag som faktiskt ligger. Och nästa steg i de öppna markerna är ju faktiskt en buske eller ett träd. Om inte det går att göra. Och det är ju alternativet. Däremot kyckling och gris kommer förmodligen inte att få det helt enkelt. Om proteinimporten försvinner. Intensiteten i produktionen kommer att sjunka. Så att det finns mycket som talar för att vi måste ta det här med insatsvaror och beroendet av insatsvaror på olika sätt på mycket större allvar än vad vi egentligen har kanske pratat om historiskt här. För vi tittar mycket på självförsörjningsgraden. Och stirrar egentligen på den, va? Men inte orsakerna till den. På det sättet. Du kan ta nästa bild. Vid en avskärmning, va? Så ser det ut. Sven var ju inne på det här också. Ungefär efter ett dygn, va, så är det mycket på hyllorna som är borta. Åtminstone i färskvaror. Torra varor kommer att vara lite längre, men färskvarorna kommer att tömmas ganska fort. Och sen då att centrallagerna. Som vi pratar om då, att vi tycker ju vi har jättemycket lager i Sverige och det byggs oavbrutet nya lager, men trots allt klarar vi inte. Vi är också en växande befolkning, även vi, på olika sätt. Så att vi får inte glömma det. En annan sak om man tittar rent produktionsmässigt på en gård, så finns det ju några saker som är helt avgörande. En växtodlingsgård utan drivmedel till maskinerna. Är ju inte mycket faktiskt att hålla på med. Det är strängt omöjligt nästan. Alltså handkraft är inte att tänka om vi ska producera mängder idag. Utan
Det är någon slags drivmedel. Man kan faktiskt säga som så att under andra världskriget, trots att det var som det var då, så kan man ju säga att vi tog oss fram logistikmässigt därför vi hade ångan. Vi hade gengasen. Det har vi inte längre. Vi är helt inriktade på olika sorters drivmedel som går via en förbränningsmotor. Vi är väldigt sårbara. En annan sak som är väldigt beroende i den mesta av animalieproduktionen idag är att producera elektricitet på ett eller annat sätt. Vi har system med väldigt mycket datorer, teknisk utrustning som måste fungera dygnet runt. Och då är elektriciteten central. Och då kan vi ju säga att vi kan ju producera vår egen elektricitet. Vi har ju reservkraftverk på de flesta gårdar idag. Men drivmedlet till att dra traktorn kommer att vara avgörande. Nästa sak, logistiken från gårdarna med råvaran till mejeri, slakteri eller vad det nu är. Hur kommer den att fungera? Återigen, drivmedlet är avgörande. Och naturligtvis att logistiken håller. Så att om man då ska tala lite i det stora om en lösning och lite långsiktigt, så skulle jag ju vilja skicka med följande, och det är egentligen att tänk alltid köp svenskt. Därför att om inte vi tänker köp svenskt, så hamnar vi ju i att någon annan fyller av hyllan. Jag kan ta som exempel att vi importerar ost till Sverige idag. Olika sorters ost, motsvarande 1,2 miljarder kilo mjölk. Det är alltså 120 000 kor med mjölkproduktion ungefär som kommer utifrån. Och då ska vi ju tänka så här, ja, hur ska vi ändra på det? Vi måste alltså ha konkurrensregler och konkurrenskraft i Sverige för att producera så att vi kan faktiskt i fredstid så att säga, eller när det inte har hänt någonting, ta en plats i hyllan. Det är nummer ett. Tar vi inte platsen i hyllan, så kommer vi att vara kvar här eller till och med bli lite lägre. Nu låter jag väldigt negativt, men det här är faktiskt den krassa verkligheten. Och det är det som vi ser ute i primärproduktionen. Att det behöver, jag kan ta till exempel nötköttet, det behöver kosta så mycket som det kostar nu. Grisen behöver kosta minst det den kostar nu. Och mjölken behöver kosta minst det den kostar nu, helst mer. Och en annan sak vi inte får glömma hellre för att spä på det ytterligare, det är ju att vi behöver ha moderna produktionsanläggningar även ute där våra produktionsdjur och så vidare finns. Alltså, det behövs nyinvesteras. Och det kan man ju ta till exempelvis nyinvesteringarna inom mjölkproduktionen behöver för att hålla samma steg cirka 20 000 nya platser per år. Stämmer det, Harald? Cirka. Och vad är vi nere på? 3-4 000 i nybyggnation. Det här spär ju inte precis på möjligheten att öka produktionen, va? Med moderna anläggningar. Moderna anläggningar betyder ofta högre produktion. Djuren trivs mycket bättre och de producerar mer. Så att det hänger ihop. Så att i planeringen, glöm inte insatsvarorna som vi är beroende av. Köp svenskt och jag måste skicka med det Maria representerar. Det är alltså svenskmärkningen egentligen. I detta läget så är det jätteviktigt att faktiskt svenska konsumenten lär sig att tar jag det här så tar jag också någonting som är bra för hela samhället. Tack för mig. Ta plats i hyllan. Ja. Tack så mycket. Då tycker jag att vi kör, ofta så brukar ju man ställa miljö, du var inne på hållbarhet, ja. Långsiktighet, tänka i cykler och planera framåt. Mm. Ofta ställer man ju miljöfrågan mot lantbruket, att lantbruket då är i ett motsatsförhållande och inte då skulle vara miljövänligt. Men jag tänker att vi tar ditt perspektiv med en gång, My. Mm. Yes. My Sällberg, för du är doktorand och doktorerar inom det här området med hållbarhet. Yes. Så tar vi frågorna samlat efter Mys presentation. Okay. Jätteroligt att vara här. Ni har inte somnat än. och det är väldigt roligt att vara här med så många kunniga människor som jag lär mig jättemycket.
Ja, så mitt perspektiv är kanske lite annorlunda då. Jag kommer mer från hållbarhetsforskning. Men det är intressant att se också att det finns väldigt många beröringspunkter. Och också mycket av forskning kring resiliens. Vad är då det? Det är alltså, man kan säga, motsats till sårbarhet. Så det är förmåga hos ett system som det kan vara en skog eller ett fiske eller ett samhälle att kunna hantera förändringar och fortsätta utvecklas. Så det innefattar liksom både motståndskraft, förmåga att anpassa sig, förnya sig och så vidare. Så då tittar man på olika system runt om i världen och vad är det för saker som gör att de är bra på att hantera förändringar. Och det vi har sett, det som jag tycker är intressant också med den här resiliensforskningen är att den kommer från hållbar utveckling mycket. Men samtidigt så brygger det över på något sätt där krisberedskap och hållbar utveckling. För det är både intresserat av liksom, hur kan vi hantera förändringar, hur hanterar vi osäkerhet. Så det har något gemensamt där med det krisberedskapstänket. Hur kan vi klara av påfrestningar, också externa påfrestningar, extremväder, allt vad det kan vara. Men också osäkra, vi vet ju inte hur framtiden kommer att se ut. Men sen har det också mycket överlapp och gemensamt med arbetet kring hållbar utveckling. Hur kan vi ha en naturresursbas som räcker för framtida generationer och allt det här? Och det här med kanske långsiktiga tänket och mycket kopplat till hållbar ekosystem och så. Så det skapar någon slags brygga över där. Och jag ska berätta också en del om ett projekt som vi gjort med Eskilstuna kommun. Eller det är egentligen ett pågående projekt. Där vi ser hur kan vi använda de här idéerna kring resiliens bland annat och i en kommuns strategiska planering. Och det är ett projekt som vi har jobbat med sedan 2012. Och jag skulle säga att det är verkligen på något sätt förkroppsliga det här att försöka det gamla mottot att tänka globalt, agera lokalt. Så att på något sätt har det här också globala tänket, men vad betyder det då konkret i en kommun? Om jag ska börja med det viktigaste så tänker jag att mitt huvudbudskap är mycket att hållbar utveckling och långsiktig matsäkerhet kan gå hand i hand, tänker jag. Det går hand i hand. Och jag ska berätta lite mer om det också. Och också att jag tänker att det finns verkligen en möjlighet där att skapa en livsmedelsförsörjning som både är trygg och hållbar på lång sikt. Och kanske om, och det relaterar väl till vad som har kommit upp här redan innan också, att vi behöver både det här mer som vi kan göra på en gång med skafferier på lager och lager och reserver och hela den biten. Och samtidigt börja ställa om för ett mer långsiktigt hållbart matproduktion och jordbruk. Där vi kan tänka att det finns ju verkligen win-wins, eller om man ska hitta fördelar för båda. Sven var inne på med fossilfritt lantbruk till exempel. Eller att ställa om till, eller att ha mer lokala kretslopp av näringsämnen och så vidare. Som kan minska beroendet av insatsvaror. Det är inte någonting som man bara gör pangbom, men man kan börja. Det finns en massa spännande utvecklingsprojekt och forskning kring det här. Och så kan man börja med de här, det vi kan göra på en gång för att ha en beredskap nu. Och samtidigt börja med den här långsiktiga planeringen. Att vi inte glömmer bort det kanske långsiktiga perspektivet då. Men jag ska ta min första bild. Jag har bara två bilder. Jag har en lite mer flummig forskningsbild, eller på att säga, med någon slags global utblick här då. Så det ni ser, alla de här små rutorna är FNs 17 hållbarhetsmål som kom 2015. Känner ni till dem eller har ni hört om dem? Ja. Yes. Och det är ingen fara att det inte går att läsa vad som står här. Men det coola med dem är egentligen också att de är globala, de gäller alla länder. De handlar både om hållbarhet och utveckling. Och de syftar till, det är alltså 17 mål säger de, för att transformera vår värld. En stor förändring som vi står inför. Och det man säger också då är att om man tittar på mat- och livsmedelsförsörjning så relaterar de till alla de här målen på olika sätt. Så från hållbara ekosystem och biologisk mångfald till ingen hunger, hälsa, välbefinnande, hållbar produktion, konsumtion och så vidare.
Och nu är det här insatt i en slags modell som kallas för lite skämtsamt för bröllopstårtan, för att det är olika nivåer, som är ett perspektiv på hållbar utveckling som handlar om att biosfären ger förutsättningar för blomstrande samhällen som ger förutsättningar för ekonomisk utveckling. Så det utgår ifrån alltså biosfären som är det tunna lager av där liv finns på jorden. Och det kanske inte är så långt bort om man jobbar på något sätt med lantbruk, att vi också har den här grunden i det. Så Lars på Eskilstuna kommun, Lars Wiklund, som är samhällsbyggnadsstrateg och miljöstrateg där. Det är egentligen hos honom som den här berättelsen börjar med projektet i Eskilstuna kommun. För han är väldigt miljöengagerad på olika sätt och tänkte mycket på de här globala frågorna. Hade hört om forskning från Stockholm Resilience Center bland annat om planetära gränser. Jag vet inte om det här är någonting som ni har hört någon gång om. Och det handlar om nio forskningsområden som, eller nio områden som forskare har identifierat som viktiga för, alltså som skapar grundvillkoren för mänsklig civilisation på planeten. Så man försöker på något sätt visa, okej, här finns, vad är det säkra handlingsutrymmet för mänsklig aktivitet på planeten? Så det är på något sätt det som sätter basen här. Men han har också läst annat om sårbarheten i livsmedelsförsörjningen bland annat. Och intresserade sig mycket för de här frågorna. Tog kontakt med Stockholm Resilience Center och vi började ett samarbete då 2012. Och för kommunen att fokusera på livsmedelsförsörjning, för vi valde det som ett fokusområde. Det var både för att de kände att det här är en väldigt viktig fråga. Vi är beroende av att kunna leverera offentliga måltider och så vidare. Vi är beroende av att det funkar och samtidigt så är vi också beroende av det här globala handelssystemet. Vi är inte så mycket inflytande av det. Vi har verkligen en viktig roll, kommunen också. Men saknar rådighet, som de sa då, på vissa sätt. Och också kompetens. Det är inte en fråga som kommunen har varit van att planera kring. Och samtidigt vid den tiden så började komma upp i debatten mer kring livsmedelsförsörjning och sårbarhet. Sånt som vi har hört nu också. Så det blev tydligt att det här var en viktig fråga. Och också att det verkligen fanns ett behov av att bjuda in olika aktörer. Och hur viktigt det var att liksom samarbeta mellan olika led i kedjan. Som vi också har hört här idag. Så vi bjöd in till en serie workshoppar med olika aktörer. Både lantbrukare och folk från olika led i livsmedelskedjan, föreningar, olika delar av kommunen och så vidare. Där vi bland annat diskuterade kring kommunens roll. Vad är problembilden? Försökte skapa oss en gemensam problembild. Vad är de här sårbarheterna? Och också titta på vad kan vara strategi framåt. Och jag tror att för kommunen var det viktigt att Therese var med på en av de här workshoparna bland annat. För kommunen var det viktigt att på något sätt få bekräftelse också att ja, det är okej att vi, även om vi inte har kanske ett formellt mandat eller de kände sig osäkra, ligger det här verkligen på vårt bord, kan vi ta i det här? Så sa alla som var där, ja, det är bra att ni gör det här. Det är ett bra initiativ. Och ifall det verkligen blir kris så kommer många vända sig till kommunen i alla fall. Jag tror för många lantbrukare som varit med i processen så åtminstone i början så var en reaktion bara att det var skönt att det här togs upp och att man faktiskt bekräftade att ja, men vi behöver ett levande lantbruk och att man fick den. Också en sån bekräftelse. Och det vi gjorde då i början var bland annat att liksom titta på utvecklingen de senaste 200 åren i kommunen och på olika nivåer för att försöka skapa oss en bild av hur ser det här ut och vad är de här sårbarheterna. Och mycket det vi pratade om var bland annat att okej, vi kunde se att efter andra världskriget med den industriella matproduktionen som tog fart så har vi ju både fått en massa fördelar med mer effektiv produktion, vi kan producera mer med mindre. Billigare mat och så vidare. Och samtidigt som vi har det här beroendet av den här globala handeln, större och färre enheter och så. Och de såg också att det finns många sårbarheter i det här centraliseringen och det. Och att det inte var önskvärt egentligen att fortsätta den utvecklingen mot mer sårbara system. Så det landade väldigt mycket i
Att stärka lokal livsmedelsförsörjning, att koppla ihop lokala producenter och konsumenter. Att bland annat jobba med att upphandla närproducerat som har tagits upp här tidigare. Och inte egentligen kanske för att vara 100% självförsörjande, men för att verkligen ha ett alternativ med annan typ av handel, eller vad man ska säga. Jämfört med då, om det här globala livsmedelshandelssystemet på något sätt inte skulle fungera av någon anledning. Att stärka mångfald så att vi har flera olika alternativ ifall oförutsedda saker händer. Jobba med stadsodlingsinitiativ. Också stärka kunskap och delaktighet hos invånare så att man får en större förståelse för hur maten produceras. Jobba med livsmedelsförädling som såg som en flaskhals för produktionen lokalt. Och också jobba mer med regionala nätverk eftersom Eskilstuna inte är på något sätt en isolerad del. Nu hur ligger jag till tiden? Nej, men du kan börja avrunda. Ja. Och ska du ha din andra bild här också? Ja, förlåt, jag till och med glömt bort den. Det var bara så går det ut när det gick till. Processen. Ja, precis. Så vad hände sen? Vi skrev ihop en rapport där vi samlade de olika tankarna som finns också på Eskilstunas hemsida. Vi har påbörjat en process med att ta fram en plan för hållbar och trygg livsmedelsförsörjning. Då vi vill liksom, basera på det vi gjort tidigare men också komplettera med fler områden och komma fram med mer konkreta åtgärder. Så mer verkstad, inte bara snack. Jag tycker mycket att det här, det vi kan, jag tänker nu vad jag kan dra liksom lärdom av det här, så är det väl vikten av att skapa arenor för dialog och samarbete. Och att det ibland är lättare sagt än gjort. Att jag tror att de behöver täcka in hela livsmedelsförsörjningssystemet, produktion, konsumtion, olika mellanled. Vi landade ofta i den här konflikten kring, eller det kom ofta upp med konflikten kring ekologiskt och konventionellt. Och då blev lokal produktion ett sätt, att, alltså en pragmatisk väg framåt, för det var ett gemensamt intresse. Där vi kunde liksom jobba tillsammans över det här. Och samtidigt så fanns det olika, alltså det finns verkligen olika värden och anledningar till varför man vill jobba med lokal mat. Och att det är också väldigt viktigt att ha en dialog så att man förstår varandra. För det kan både vara miljöperspektiv, trygghetsperspektiv, näringslivsperspektiv, massa olika anledningar. Så att man förstår varandra bättre där. Ja, jag tror vi får avsluta där. Absolut. Har du en sista poäng? Det sista, det var ju bara att komma tillbaka till det här med möjligheten att skapa hållbar utveckling och långsiktig matsäkerhet tillsammans. Tack så mycket. Ja. Ja, då, det har ju varit som ett, så här, ett maraton med många insikter och perspektiv. Allt från staten som abdikerade till varannan tugga importeras och hela omvärldsanalysen i ett. Men jag tänkte börja med, är det någon i publiken som har någon reflektion som ni vill dela? Ni är hänförda, tolkar det som. Där kanske. Men då tar vi en runda här i panelen. Therese, vad säger du? Har du lärt dig någonting idag? Vad tar du med dig härifrån? Jag ska se. Just det. Ja. Jag fick en tanke här nu när det här lokala regionala kopplingen. Så det blir egentligen kanske mer en liten fundering. Vad skulle hända om man tog fram även lokala livsmedelsstrategier? Alltså varje kommun hade sin egen strategi. Och då tänker jag också här att man glömmer oftast, alltså kommunen jobbar oftast med den egna verksamheten. Det är upphandling till offentlig måltidsservice. Men vilket stöd ger man den friska människan i det hela? Hur tänker man? Alltså, hur många butiker ska finnas? Hur är det för att, jag säger så att, vad är det som ska fungera för att vi ska kunna leva som att vi måste kunna handla mat. Kanske ska kunna gå på restaurang. Och vilket stöd ger kommunerna, de friska människorna, i den här beredskapsplaneringen? Det är ju sådana saker som är viktigt att fundera på. För att vi måste äta mat, vi måste ha dricksvatten, vi pratar om basala behov. Mm. Och hur tänker kommunerna även liksom utanför den egna verksamheten? Så det är lite, kanske blir lite symbol istället. Men det är som vi har tänkt väldigt mycket på det. Alltså, jag har sett kommunerna som är på banan. Det här är ett sätt att börja tänka. Hur ska funktionen livsmedelsförsörjning fungera? Och det lokala planet, då kan man också skicka upp, tror jag, frågor på ett annat sätt. Vi behöver ju börja bygga från grunden här.
Mm. Vad säger du, Sven? Ja, jag har ju pratat om trygghet, så jag fick fyra andra reflektioner kring det här. Om man jämför de nordiska länderna, i Finland så ser man det som en naturlig del i sin försvars- och säkerhetspolitik, detta med ett lantbruk. Va? I Norge jobbar man med det för att minska den här klyftan mellan centrum och periferi som är så traditionell i norsk politik. I Danmark ser man lantbruket som en affärsmöjlighet, en affärsverksamhet. Va? Och i Sverige, enligt miljöbalken, klassas som ett miljöproblem. Det var den ena reflektionen. Den andra är att vi behöver ju 70% mer livsmedelsproduktion fram till 2020 i världen. Och vi behöver i Sverige återhämta det vi har förlorat och gå vidare och öka produktionen i det. Men det finns potential. Vi har 600 000 hektar mark som skulle kunna användas för produktion i mellanbygderna i Sverige. Och det motsvarar hela Norges aktiva jordbruksareal. Ändå har Norge en lite bättre bit än vi därför att de har mer fiske som vi inte har. Och det fjärde jag skulle vilja uppmana alla som sysslar i den här debatten. Ställ inte miljövänligt konventionellt lantbruk mot ekologisk produktion. Mm. Båda behövs och båda kan utveckla varandra om man ser värdena i respektive odlingsteknik. Vad säger du, Marcus? Jag satt för några år sedan i en internationell panel där man diskuterar livsmedelssäkerhet, food security. Bredvid mig satt en japan. Jag talar om den här europeiska modellen som baserar sig på att vi inte använder tillväxthormon och vi använder inte antibiotika i förebyggande syfte. Vi har inte GMO-foder. Det här är ju en självklarhet i den här hållbara strategin som vi har. Det var mitt begrepp på livsmedelssäkerhet. För honom var livsmedelssäkerhet att till Japan överhuvudtaget få mat. För att 50% av all mat kommer som import, bland annat Australien och Sydkorea och så vidare bortåt. Vi glider nog in på sådana här etiska frågor lätt när det gäller just till exempel det här GMO. Det är en stor fråga som vi inte idag heller kommer att lösa. Sen måste jag säga att jag är djupt imponerad över den här modellen från Ödeshö. Det här upphandlingen, kommunala upphandlingen, är nog en nyckelfråga. Jag kan bara tänka mig Storstockholm som kanske serverar 1 miljon, kanske mera sådana här sociala, vad kallas gruppen, alltså skolor och åldringshem och så vidare. 1 miljon portioner per dag, om det är frågan om 10 öre hit eller dit, det blir mycket pengar. Och då är vi inne på det här att har kommunerna råd med det här. Men jag tycker att upphandlingen bör definitivt komma på mer lokal plan. Så, tack ska du ha. Vad säger du, Annika? Ja, det finns mycket att säga. Jag tror precis som du säger, den offentliga och lokala upphandlingen är ju väldigt komplicerad i sig, men den är viktig. Jag tycker att jag vill bolla tillbaka lite där, för jag tycker att det var lite intressant det du säger där. Och det här är ju en jättefråga. För att det handlar återigen lite om stad och landsbygd. I landsbygden kämpar du för att få affärerna att vara kvar. Vi kommer inte kunna genom en strategi säga att ni ska vara här. Utan då tror jag istället att vi faktiskt ännu mer behöver varandra rent regionalt och i hela landet för att faktiskt säkra upp att vi kan klara av det. Så att jag tror att ja, vi kan göra strategier och vi kan göra dem både kommunalt och regionalt. Och jag tror att staten vill skicka med lite pengar ner också till de här bitarna för att vi ska kunna göra det här på ett bättre sätt. Och vi vet att det kommer kosta lite mer pengar. Precis. Ja. Säger du, Anders? Jo, man kan säga det att det som behövs egentligen, det är ju det vi på olika plan, det är ju förutsättningarna. Egentligen att vi belyser förutsättningarna på olika sätt. Det vi kan säga egentligen, den signal som har kommit ifrån samhället, det är ju nu att man vill någonting. Och den ska vi ju ta till oss. Att man faktiskt har uttalat en vilja att göra något annat än det vi var vana vid nu de sista 25-30 åren. Och den ska vi ta vara på. Och se det som ett avstamp att det finns olika organisationer som är mer eller mindre väl rustade för att faktiskt prata om de här frågorna och ta itu med dem. Men vi har ett gemensamt ansvar att det blir inte av. Tack. Sista ord till dig nu.
Ja. Ja, det har verkligen väckt många intressanta tankar. En sak jag tänker på nu är just där vi pratar om regionala strategier och kommuner och på olika nivåer. Jag tror att en styrka med att jobba också på den kommunala nivån och engagera olika invånare och olika delar av livsmedelskedjan och så vidare är att just det här att man skapar mer delaktighet och fler personer blir på något sätt engagerade i frågorna. Så det är också något, det pedagogiska i liksom att skapa medvetenhet, att få fler att bli intresserade av livsmedelsförsörjning, att jobba med matproduktion på något sätt. När vi bor så många i städer och är så pass liksom frånkopplade från det här. För om jag bara jämför med Stockholms läns livsmedelsstrategiprocess och att det var hela Stockholms län, men det var färre i rummet där än på kickoffen i Eskilstuna. Och det är bara Eskilstuna kommun, så då betyder det att många fler av invånarna där på något sätt är med och hör om det här och pratar om det, och det tror jag är jätteviktigt. Vad säger publiken? Susanne. Upprepa ditt namn också gärna. Susanne Järre heter jag då, jag är journalist och författare. Jag skulle vilja lyfta en grej just vad det gäller journalistiken som jag har stött på ganska mycket i mitt arbete. Och det är att som lokal journalist och som vi som jobbar, det är många här som jobbar med de här frågorna. Vi hajar det här, vi har bra kontakt med de intervjuar, vi har lätt att komma ut, vi har sambanden. Problemet som jag ser är att man når inte upp till Stockholm, man når inte upp till journalisterna i Stockholm. Och det är ett problem tycker jag i mitt yrke, därför att de här frågorna tas inte på allvar. Precis som du säger, alltså, i storstäderna så ser man inte de här problemen därför att man berörs inte av dem. Och jag ser den här tidningen som jag är redaktör för på landet. Jag har jättemycket kontakt med alla här i Skåne, alla mina läsare. Men med ledningen på mitt eget företag så har jag inte den kontakten, därför att de känner sig inte berörda av de här frågorna. Och det ser jag som ett stort problem, att folk känner sig inte berörda. Så det skulle jag vilja lyfta. Och det skulle vara himla intressant att få några inputs på liksom hur når man ut till storstadspressen. Varför har inte Dagens Nyheter en jordbruksreporter? Varför har inte Sveriges Radio en jordbruksreporter? Varför har inte TV en jordbruksreporter till exempel? Jag kan bara svara bara lite kort, för att jag är även med i en förening för skogs- och lantbruksjournalister, och vi har haft två kurser under året inom lantbruk och skogsbruk för allmänjournalister. Så det är ett sätt. Någon mer fråga? Som där har vi en. Det är väl ingen direkt fråga, det är en tanke och en reflektion, någonting som inte har pratat så mycket om idag. Och fast jag heter Magnus Wemmerfors. Jag bor en mil härifrån. Lokal bonde. Det är pengar är smörjmedlet som får världens hjul att snurra. Kapital idag är våldsamt billigt och det är vårt lantbruk stort behov av. Vad händer med livsmedelsproduktionen om kostnaden för kapital stiger radikalt? För 20 år sedan köpte jag min gård. Då betalade jag 7,5% ränta. Idag pratar vi om 2%. Frågan är inte om kostnaden stiger utan när kostnaden stiger för kapital. Det är någonting vi inte har tagit med, men till nästa gång kanske. Ja, tar vi till nästa fråga då om vad vi ses nästa gång. Det finns många frågor och mycket, många perspektiv och lyfta, men vi får ju avrunda för den här gången. Sven? Jag skulle vilja säga en sak eftersom Susanne Gärre inte sa det själv. Alltså hon har tillsammans med Gunnar Lyckhage skrivit en bok, förut på uppdrag av Civilförsvarsförbundet, som heter Beredskap i kris om livsmedelsstrategi och försörjning. Och beredskap i kris, det är dubbeltydligt. Beredskapen är idag i kris. Vi måste ha en beredskap om det blir kris också. Och det är en utomordentligt bra bok att läsa som Susanne och Gunnar har skrivit. Mm. Har vi lästips också. Men annars så går ju som sagt den här sändningen att se igen som har sänds via ATL.nu. Och det går även fortsätta diskussionen i alla möjliga forum. Och vi har ju hashtaggen matkris där man kan samla sina inlägg om man är på sociala medier. Och om ni har frågor eller kommentarer till mig så får ni gärna höra av er. Jesper, har du någonting att tillägga?
Nej, inte mer än att det har varit oerhört intressant och jag tackar panel och Anna jättemycket. Då vill jag passa på att tacka panelen med en liten lokalproducerad historia här. En stycken lokalproducerad honungsburk från Sjöbo. Kan vara bra att ha. Så. Ja. Övriga kommer få också här. Så. Dela på. Jag har hög beredskap här nu. För lösningen är väl att vi gör det här tillsammans i hela livsmedelskedjan. Jag tycker att man anar en stor samsyn, en ökad medvetenhet där vi har gått egentligen från att vara aningslösa till att vara något mer medvetna. Och det är tillsammans vi har lösningen. Och nu är det liksom läge att spela bollen också. Så att det behövs verkstad och vi behöver göra det tillsammans. Stort tack allihopa. Tack. Och nu serveras det kaffe här utanför. Tack så mycket. Och tack för alla intressanta frågor. Då får jag